Mic check 1, mic check 2. Hej hej. Mic check 5. Alvodon. Alvodon. Mm. Alvodon. Hej. Hej. Är det på? Ja. Ja, nu är det på. Nu är det på. Och där nu är kör vi. Mikropurnina purn. Yes. Nu är de purn. Vi är idag kommer det nog inte vara så hetsigt. Nej. Tror jag. För det är bara jag, Krilla alltså, Blom och Bente här. Mm. Ja. Birra sitter lite och gaddar han. Ja. Mm. Jag tror också det. Vi tre är ju ganska liksinnade överlag. Så det blir nog, vi sa ju det förut också. Det kanske inte blir så heta, hetsiga diskussioner den här gången. Nej. Jo, det beror på om jag och Bulf inte håller, är överens om någonting. Det är väldigt du sällan. Och jag annars har redan inte ätit idag. Så man vet fan inte med dig det och din tumör. Nej. Jo. När åt du? Chips i morse? Jag har ätit en halv baguette kan man nästan säga att det var. Ja, okej. Okay, den där mackan förut, ja. Mm. Mm. Det är väl ganska sällan vi inte håller med varandra. Nej, jag vet. Mm. Väldigt sällan. Mm. Ja. Uttajug.se. Kan ni köpa merch. Mm. Och så har ni patreon.com/drottninggatan. Där får ni extra avsnitt och grejer. Mm. Glöm inte följa oss på YouTube också. Judiths TV, där ni kan se vloggar ifrån våran vardag. Så att ni ser vad vi gör också. Exakt. Och det är på Patreon som vi interagerar med folk som lyssnar på podden. Men även på våran Instagram på drottninggatan_podcast. Där är det mycket snack med lyssnare. Ja, vi vill ju interagera mer med er. Men tanken är väl att vi ska skaffa någon typ av frågemail. Ja, men jag har gjort det idag, men jag gjorde det på Patreon. Jaha, så det är för Patreons. De kan ställa frågorna. Ja, nu var jag gjorde det idag. Ja. Jag tänkte att då kan de få den också. Ja, okej. Okay. Mm. Mm. Det är privilegierat. Mm. Ja. Och den 28:e här på Judiths Tattoo Grand Galleri. Galleri Grand kommer vi ha vernissage. Mm. Då får ni komma hit och kika på konst. Mm. Det kommer bli trevligt. Vi kommer bjuda på. Jag vet inte om de har sagt att det är champagne vi kommer bjuda på. Men någon typ av bubbel blir det väl då? Ja, men det är väl the grand opening för Grand. Exakt. Grand Galleri. Det tror jag kommer bli fett. Mm, jag har smakat upp loggan. På dörren nu. På dörren, ja. På dörra. Sjukt. Vi kör en avskalad drottninggatan. Ditt sätt. Det här är Drottninggatan podcast. Jaha. Det här är Drottninggatan podcast. Är det motherfucker? Yeah. Ja. Det där var min energi, tror jag. Ja, eller det tror du slut på den energin du hade. Ja, men det är lite så här, det är det som är kul, var lite så här oförutsägbar. Ja. Det tycker jag är roligt. Jag gillar det. Ja. Nice. Hur var det att söva i bilen? Jag tänkte precis säga det. Anledningen till varför vi kanske är lite trötta idag var för att vi valde att sova i bilen i natt. Mm. Det var ju lite trångt och lite först svinkallt och sen stenvarmt på morgonen. Så att det är så här. För det var sol i bilen när ni vaknade. Ja, men det var ju, annars var det jättemysigt. Ja. Det var ju, jag tyckte det var görgött. Ja, men det var ju, det är lite för tidigt att göra det där, tror jag. För det som fick mig att sova dåligt var ju kylan. Ja, det blev svinkallt en period på natten. Låg du i kallingar där inne eller? Ja. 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 Jag tog ju på mig tröja i alla fall. Så att jag tror kanske det hade varit bättre om du hade haft kläder på dig också. Men jag vet, jag är en sån här idiot reet autism som tänker så här att, vet du vad? Täcket fungerar på det här sättet att värmen från kroppen är det som gör så att det blir varmt under täcket. För att täcket så här, håller kvar värmen och även typ så här, gör så att det studsar fram och tillbaks på huden. Mm. Och då tänker jag, har man tröja på sig under det jävla täcket, då kommer värmen, det lilla som är, stanna kvar inne i tröjan. Och så kommer det inte växa mer värme från täcket. Nej, där har du ju. Så att det kommer komma in kyla och så blir det kallt istället. Så nej. Tänker jag. Alltså är det ju inte. Om jag har på mig tröja under täcket så kommer jag frysa. Ja, men exakt, det kommer bli kallare då. Ja, nej, det finns ju en anledning till varför man har pyjamas på barn. Ja. De fryser ju annars. Ja. Ja, men ja. Ja. Men är inte det också då för att de är reeds och de kommer ju typ kasta av sig täcket när de sover? Jo, exakt. Lite därför också. Men Ian är ganska duktig på att ha täcke på sig hela natten. Men det är det att det är ganska kallt i hans rum.
Så han hade frösit. Om det är så att han hade sparkat av sitt äckel liksom. Jag kanske ska skaffa en sån riktig pyjamas. En sån med lucka i stjärten. Ja, ja, en sån. Ja, men inte en sån här two-piece, du vet, när man har byxor och tröja. Utan jag kör en one-piece, ja. Mm. Ja. Ja. Jag svettas ju mycket när jag sover. Och det är ju törligt när det där kommer liksom... Då måste du köpa fler i så fall. Ja, men i sängen, det är bättre att det svettet stannar i kläderna. Ja. Flyter när du vaknar. Ja, men det är det värsta som finns där på vintern. Det blir så kallt i min lägenhet också. Så har jag svettats under natten. Och så blir det blött och kallt. Mm. Ännu kallare. Ja, apropå det här med våran lilla utflykt, så var det någon som skrev på det. Lisa. Hon skrev, för jag la ju ut på story om dig och mig. Att vi var i bilen. Så skrev hon, ni skulle möjligen inte vilja prata om vilken bra idé detta är i podden. Bad min pojkvän om en sån här grej senast igår, men enligt honom skulle det bara vara obekvämt och omständigt. Men jag vill ha min bilpicknick slipover. Jag lyssnar slaviskt på Drottninggatan, så ni kanske kan diskret influera honom lite åt mig. Ja, nu sa jag namn här då, men då får vi blipa det då. Diskret? Nej, det kommer jag glömma det. Blipa här. Ja, men du kanske ska... Jaha, ja, det är inte... Men hur tänkte hon att du skulle göra det diskret utan att... Hon kanske inte tänkte att jag skulle läsa upp kommentaren. Hon bara tyckte att jag skulle säga det. Namn, att hon vill... Nej, att hon också vill söva bil. Mm. Men det var fan bara att söva i bilen. Ja, men han ville ju inte. Nej, han kände ju att han krånglade inte. Men alltså, jag vet inte, hade jag kommit med den idén och du hade bara, då hade ju inte jag velat åka och göra det då. För då hade du redan haft en negativ inställning då. Där det är så här, okej, vad tör det då? Men nu var ju du positiv till det. Ja. Så bara, jag tror att allting handlar ju om vad man gör till. Absolut att det var trångt och pisskallt. Men vi valde ju kanske att åka lite tidigt. Men alltså, att trångt så, det var inte så jättejobbigt tyckte jag inte. För mig var det lite jobbigt. För du sov som ett C. Och jag blev lite mer intryckt. När jag kunde bara typ sova. Alltså det gick ju bäst att sova när du sov rygg mot mig och jag var stora sked eller tvärtom. Vi fick ju typ... Men det är svårt att hålla varandras rytm på att vända sig liksom. Det var ju lite det där då. Så att jag kunde typ bara sova åt ett håll, så fick jag typ ont på den sidan efter ett tag. Så när jag ville vända mig så var det typ... Vad hade ni lagt som madrasser typ? Ja, sängmadrasser bara. Ja. Jag har en lite tjockare bävendars i min säng. Så. Ja. Jag tyckte det var nice, förutom att det var iskallt. Så lite varmare så hade det varit sten. Ja, jag tror att det faktiskt är bättre att göra det på sommaren. Och när man gör det på sommaren, då är det nog smart att ställa sig på ett ställe där det är skugga på morgonen. Ja. Så att man har det i åtanke. Ja, precis. Det var ju samma när jag tältade med Ian på samma ställe. Så var det ju så pissvarmt när man vaknar. Fast det kanske blir varmt ändå. För det är ju inte plusgrader i luften även på natten då. Så. Plusgrader. Plusgrader. Men jag vaknade i natt också av... Som en jävla gässen som aldrig höll käften. Jag bara, men vad är... Du vet, klockan var ju typ 6 eller någonting när jag hörde det där... Så jag bara, men vad är frågan om? Och då var de precis utanför. Men när jag öppnade dörren så förflög ju typ en armé av gäss. Fick en panik och flög ut i vattnet. Så jag bara, tror fan att jag hörde dem om de var precis utanför dörren. De kan inte fatta vad det där var för någonting fet bil som stod där. Jag tycker det där verkar nice. Jag har aldrig gjort det. Vi... Oj, jag pratade på att göra det, jag och Emma. Men den bilen hon hade... Är ju inte en kombi, utan det var ju en sån där, skulle se ut som att hon blev kidnappad, hon skulle lossa vid den där. Det är liksom bara vanlig bakluck. Är det en sedan eller? Ja, det var det, men nu har vi ingen bil alls. Nej. Så. Nej, det är ju bra att ha en rimlig bil då. Det kör svart. På turis om. Ja. Alltså det går säkert om man kan fälla ner sätet och ha fötterna i bagage liksom. Ja, men det förstör ju hela grejen, att man vill ju ligga och ha luckan öppen och se liksom... Vi hade ju fin utsikt där liksom. Vi var precis vid en badplats. Ja, jag tycker det såg jävligt nice ut. Det var det. Men det var mysigt. Gött. Bara låg och chillade där liksom. Jag kan tänka typ att på sommaren ska man göra något liknande. Och så kan man kanske ta med sig stol och typ så här grill. Så här engångsgrill. Och göra lite mer sådär grejer liksom.
Så. Ni bakade hit, söv och så drog ni? Typ. Ja, och det där är ju inget ställe heller som jag kommer vilja sova på sommaren. Nej, för att alla kommer vara, det är ju camping där varför. Ja. Folk åker ju dit med husbilar och grejer. Så ja, men inte bara det. Men om vi söver till 10 på morgonen, jag menar, då har ju redan 40 familjer varit där och badat och vänt. Vaknar och 1000 barn i bilen bara. Ligger helt nakna, nyknullad i en bil liksom. Typ. Pulade ni där inne? Ja. Ja. Ingen lilla heller. Var det svårt eller? Ingen nej, lilla det gick. Heller. Ja. Ingen lilla heller. Nej, men det var intensivt tyckte jag. Du blev svettig som fan. Jävlar, det var ju verkligen som i Titanic så här. Det blev imma. Ja. Det bara rann kondensation. Jäklar. Kondens. Ja. Mm. Det bara rann kondomslem. Ja, okay. Det där är det. Kondomslem. Kondomslem är det som jag var. Men det som var gött med det stället också var ju att det faktiskt fanns en typ toalett där. Man behövde inte bara, åh nej, nu måste jag skita så nu måste jag sätta mig och huka i skogen. Utan det fanns en toalett där. Men hade ni film eller någonting att kolla på? Ja, faktiskt. Massa gött. Det på hans telefon. På telefon? Mm. Oh. Det gick bra, faktiskt. Ja. Vi ställde den på något ställe som gick. Men det skulle, det var, visst, skärmen är lite liten. Ja, men, lite. Ja. Man skulle ju ha typ skruva upp en jävla hållare i tak och en iPad där. Mm. Ja. Kan vi inte göra det i din hyrbil? Ja, nej. Men du började ju googla direkt på hyra husbil när vi vaknade. Ja, men jag har ju pratat på det tidigare. Jag har ju varit iväg några somrar och bott i husbil. Det är najsare. Jag har aldrig bott i husbil. Fritt. Ja. Vad gött. Det är stenare. Bara dra vart man vill. Mm. Mm. Och ha en säker sovplats liksom. Ja. Fan, jag har aldrig gjort det där. Då. Nej. För jag vet att det var någon gång som jag sa typ att vi borde typ hyra en husbil någon vecka. Och då sa du att ja, fast det behöver vi inte, vet du. Man kan bara sova i bilen. Ja, det kan. Ja, det är klart man kan det också, men det är inte samma sak. Nej, det är klart inte samma sak. Nej. Men det är så här, rent tekniskt sett så vet vi ju nu att vi kan det. Du nämnde ju till och med det här med takbox och så ha platta med tält på takbox. Mm. Liksom. För det kan man ju göra. Man kan ju sova på taket. Ja. Så har man packningen i bilen. Så man måste ju inte sova i bilen. Jag tror det finns såna snabb uppfällbara, ja, som liksom är på en platta och som man bara tjoffar upp. Mm. Ja. Sen är det som om man är steg upp liksom. Ja. Sjukt, man får höppa upp. Ja. Det är en studsmatta med som man får höppa upp där. Får pricka. Ja. Ja, men och sånt, absolut. Får vi se om jag svarar från det här husbils tjoffrejset som jag mejlade. Ja, men det är mycket i Sverige man inte har sett. Det finns så jävla många ställen i Sverige man kan åka till som är rätt gå att vara på, garanterat. Ja, bara krusa runt. Jag har ju verkligen inte sett mycket av Sverige så. Jag har varit ganska lokal liksom. Så här, Göteborg, Malmö, Stockholm. Alltså så här. Fett lokalt. Nej, men det jag menar är att det är de enda ställen jag åkt fram och tillbaka till. Jag har ju liksom inte stannat på vägen. Nej. Jag har varit uppe i Örnsköldsvik också. Men dit älskar jag att åka just eftersom att det är en liten resa. Höga kusten och det här. Ja. Det är som att få jävla skillnad. Så börjar man se berg och grejer. Då börjar man fatta att nu kommer jag upp i Norrland. Ja. Bente säger ju det. Hon har ju typ aldrig varit på kusten. Jag har aldrig varit på kusten. Vadå typ? Jag har aldrig varit på västkusten. Okej, jag har varit en gång när jag var liten så vet jag att vi i min familj hyrde typ... alltså farfar och farmor och mamma, inte mamma, pappa och kusinerna, alltså farbröderna. Men alltså, hur gammal kan jag vara då? Alltså, jag kommer inte ihåg vad vi gjorde. Det enda jag minns var att min lillkusin höll på att drunkna. Farfar hoppade i och det var typ feta maneter där. Men det är det enda jag minns. Jag kommer inte ihåg vilket hus eller vart vi var, ingenting. Nej. Så jag måste ju ha varit typ bara 5 kanske, eller 6. Jag har inget det är ju jävligt fint att åka till på sommaren. Ja. Jopp. Kusten. Kustar. Mm. Ja, jag vill helst åka iväg en gång per sommar till kusten. Du gillar ju kusten. Mycket. Mm. Mm. Gillar du också där fisk och räkor och sånt? Mm, eller? Jag älskar det. Och du med, va? Mm. Ja. Då ska... Färska räkor ifrån Bohuslän. Vi gjorde ju ingen kustenresa det här året förra. Nej. Så i år kanske då? Mm. Ja, lätt. Ja, jag ska göra det. Punkt slut. Ja, ja. Det gör vi, det tycker jag. Vi gjorde ingen ihop i alla fall. Men vad fan, snackar inte ni om Smögen, minns? Ja, det är bra. Nice. Ners. Smögen är nice också. Det är ju det här med att anpassa efter barn och dret. Det är det som är svårt. Det är ju skitsvårt. Mm. Ja. Mm. Men det finns på tapeten i alla fall.
Ja. Mm. Ja det... Men är det under en helg typ eller? För alltså i värsta fall så kan jag ju fixa någon typ av barnvakt om inte just Daniel. Någon typ av barnvakt. Någon typ av barnvakt. Haffa någon på gata. Ja, eller hur? Lägga en iPad i knät på honom bara. Dra till smägen. Så brer uh-huh. mackor med russin på. Han har russin på mackorna. Han älskar ju russin. Ja, jag har sett att han går ju med en och... Mm. Är det är jävligt gött. Man fick russin i skolan när man var liten. Fick ni det? Nej. Eller dagis? Ja, alltså jag... Fick man russin? Jag var ju så här, jag fattade ju att de försökte få mig att tro att det var godis. Så jag bara, vad tror du? Ska jag äta russin? Nej. Men det är ju stengött. Ja, jag vet. Jag tyckte det var gött också. Ja. Men det är just det här. Jag tror att det här är pilla och hålla på. Liksom. Mm. Att det blir ett projekt att äta russin också. Nej, men barnvakt, min pappa, min bonuspappa kan säkert passa. Mm. Vi får se. Ja. Mm. Då var det då. Ja, eller ja. Nej, men... Ja, hur går det med din löpning? Ja, jo. Det går bra. Jag ska dit imorgon. Förra tisdagen... Med löpning alltså, som i din kåthet. Ja. Löper du mycket nu? Ja, löper. Ja, nej. Löptik. Okay. Nej, men jag ska dit imorgon. Förra tisdagen så blev det ingenting för att jag hade ju inte sovit någonting typ. Mm. Jag var ju stentrött förra avsnittet. Men ni var där lördags ju. Ja, men då det var styrka. Mm. Inge spring. Okej. Okay. Mm. Så tisdagar kör vi alltid bande. Men så imorgon... Mm. Ja, det ska faktiskt bli gött, för att man inte gjorde någonting förra. Nej, jag försökte hålla alltså, gå dit varje torsdag efter morgonmötet. Men då var det så här, ena dagen, så, eller förra veckan blev jag magsjuk. Oh. Den här veckan som var nu blev Krille magsjuk istället. Mm. Fick jag ändå ta hand om honom. Men nu, den här veckan, hoppas jag inte på att jag får några undanflykter. Mm. Jag vill fan också hålla i det där alltså. Ja, oh. Det är så jävla värt det alltså. Man får alltid undanflykter, vet du. Ja, men magsjuka är ändå en helt rimlig grej och inte gå till gymmet. Jo, 100% eller? Absolut. Ja. Men ja, man kommer ju alltid... Du kommer alltså, alltid ha någon orsak till att inte göra det. Ja, att, om jag vill ha en orsak till att inte göra det. Nej, men inte om man vill, utan det finns alltid någonting som... ja. Men det jag kan tänka mig, den största orsaken nu på torsdag skulle vara i så fall är typ, jag orkar inte. Mm, ja, det är ju den. Det är ju den inre... Fast i för sig, i torsdags var det ju faktiskt myttat av mig att jag bara, nej, det var för att Krille var sjuk, för detta är ju på morgonen. Du gick ju först på eftermiddagen. Mm. Så då sket jag verkligen bara i det. Ja, men det där menar du, det är ju det att om man inte håller igång med sån här skit så kommer det alltid vara jobbigt. Mm. Men så blev det. När jag inte gick dit förra tisdagen, jag och Birra, för jag skrev till Birra typ 4:20 eller någonting på natten och vi ska vara där 6 och så här, jag skiter hit för jag har inte somnat än. Mm. Och sen torsdagen då så kör jag alltid också efter jobbet. Mm. Och den hade jag redan på onsdagen. Bara, nej, inte imorgon. Mm. Efter en gång. Och så, vad heter det, som jag sket i det. Mm. Och då kände jag att nej fan, lördag måste jag. Ja, men det är ju det man ska göra. Det man ska göra är ju någonting som är jobbigt. Ja, det är just så det som är alltid grejen. Det kommer ju alltid vara jobbigt att göra det. Det är ju stengött att skita hit. Det är klart. Mm. Men det, sen så är det inte det ändå. För att det är värt det när man väl har gjort det. Men jag var faktiskt duktig på att hålla igång innan jag opererade brösten och sådär. Mm. Så var jag, men då hade jag ju inte heller, såhär, jag jobbar ju inte på ljudet så. Men det jag menar är att det inte är omöjligt för mig att hålla igång. Jag måste bara ge mig fan på året typ. Ja, det är det. Man måste vinna över sig själv bara och göra det. Mm. För sen efter så är det värt det. Mm. Skater du något eller nej? Det är dåligt med det. Ja. Det har inte blivit någonting. Jag ska iväg på torsdag. Men nu blir det snart ljusare tider också. Så då kan ju du komma ut. Gillar du att gå ut och gå? Nej, det är ju tvärtom för mig. Ja, okej. Okay. Ja, att jag gör det där på vintern, jag vet ju. Mm. Alltså jag är ju ute mycket på sommaren. Ja. Ja, men då är det inte syftet med att jag ska vara ute och röra på mig. Utan då kommer ju det naturligt. Ja. Vi får fan gå och promenera på Kilenegården, du och jag. Det är, jag älskar att gå i skogen där. Ja, det kan vi göra. Det finns ju spår där. Det är bra spår också. Ja, men det kan man välja hur långt man vill gå också. Mm. Ja, men det är så här, om det blir för stort projekt så här typ. Om slutsatsen ska vara att man ska röra på sig för att det är nyttigt. Mm. Är det ett för stort projekt innan typ så här att ja, men vi möts för den tiden sen så åker vi dit bort för att vi ska gå hela den vägen runt där. Det blir så här, nej. Men det är inte så bara att gå ut och gå. Det är så att du och jag möts någonstans. Vi är ju med varandra. Jag vet det. Överallt. Jag har också så här, vi behöver bara hoppa in i bilen och åka en stund. Så när, jag rör på mig av anledning till att jag ska röra på mig, då går jag bara ut och så går jag bort till Majbergsskolan. Ja, men där kan jag också gå, för där är också stennice. Ja. Ja. Mm. Där har vi varit och gått någon gång. Ja, och jag har ju varit vid Kilenegården och gått också. Mm, jag tycker det är gött där. Mm. Jag gick där mycket när jag passade en hund ett tag. Det var faktiskt
asnice. Mm. Nej, men nu på torsdag ska jag till skatehallen. Det är bra. Mm, men ja, du kan ju skata ute också. Nej, det är inte samma grej. Ja, nej. Det blir inte alls samma grej. Nej. Det är väl i sådana fall, om man drar till någon skatepark. Mm. Ja, jag har ju, det finns ju liten över mig. Ja. Den är ganska bra, faktiskt. Ja. Det kan vi de har ju miniramp och de har ju fan rustat upp där. Vi kan åka dit. Jag tror att Ian hade gärna velat se. Mm. Vi är fascinerade av sånt där. Jag vill åka till Väsö och kolla där. Mm. Och Vilda parken. Ja, jag har inte varit där. Det, är det ser jävligt coolt ut. Mm. De har inte de en sån här pump track också, eller vad heter det? Jag vet inte. Jag vet noll. Men ja, nej. Jag vet ju inte heller till den. Nej. Ja, men jag har ju aldrig varit där liksom. Nej. Jag har typ sett en bild och då ser jag typ en kort pipe. Ah, okej. Okay. Ja, jag har sett massa. Jag följer dem på Insta. Mm-hmm. Så att de postade en hel del videos. Ja. Nej, men det verkar jävligt nice. Jag ser fram emot att det ska bli gött ute. Ja. Man kan göra såna här saker som är goa. Ja. Men folk... För de firar ju sommar här ute nu redan. Mm. Folk är helt galna. Så här mycket folk brukar inte vara. Men har inte varit de senaste månaderna. 19 grader ute. Det är det? Ja, den här veckan ska vara 19 grader. Det är ungefär som att det har gått från 0 till 100. Ja. På bara några dagar. Det är helt sinnessjukt. Det är jävligt. Jag har suttit på balkongen 2 dagar. Och sjur det. Mm. Så jag får gå in liksom. Det är för varmt. Mm. Varmt. Varmt. Och. Ja. Det är jävligt gött. Mm. Men hade inte du någonting du ville köta om? Nej. Jo, det hade jag. Men jag försöker hitta lite kommentarer här. Mm. Och där. Kommentarer. Vi har sett, hon har satt på någon jävla dokumentär på SVT. Ja. Som handlar om precis. Plastikoperationer. Mm. Och att, priset vi betalar heter den. Och det är ju några... De har ju typ intervjuat några influencers som har verkligen... typ blivit beroende av att ändra sig själva. Jag var inte... Var det Pau eller som det var någonting om? Nej, hon var inte med så mycket. Nej. Det var mest Jasmin Gustafsson tror jag heter. Hon var Jasse. Hon var med mycket. Mm. Och så var det ju... Ja, det var massa olika helt enkelt. Som bara har... Adelito. Han från... Ex on the Beach också, hans Adinator. Tjej. Adinator, ja. För han, den där snubben du sa är ju inte alls han. Det var inte jag som sa det. Nej. Jag menar du menar hon. Abbe, du? Ja. Abbe Vlatelito är nu jag tänker på. Ja. Hade Adelito. Han bara göra en mix. Ja. Nej, men jag blir Adinator, ja. Hans brud hade ju gjort och till, vad var det, Turkiet. Mm. Och gjort en BBL och nästan dött. Ja, men det har jag sett dem. Ja, det har jag sett. Och alltså fått blodförgiftning och liksom ändå så sitter hon där och pratar på att hon kanske till och med vill göra det igen. Tills hon åker, till läkaren som utförde det. Eller hon pratar med... Ja, nej. De kom ju hem och så fick hon ju... Det var då hon fick förgiftningen, tror jag. Mm, hon låg ju hemma och... Ja. Mm. Och den läkaren som omhändertog henne sa ju det att hon var nära på det. Ja, hon hade åkt till Turkiet, det kanske du sa. Mm. För att lyfta Rava. Ja, och sen när de försöker få tag på hela på kliniken och allting så svarar de inte. Och de fattar ju... Det är... Vad sa du? Han skrattar, jag vet inte varför. Jag vill lyfta Rava. Mm. Ja, men jag... Men inte, det heter väl det, BBL? Ja, det? Brazilian butt lift heter det ju. Och det är så jävla... Arsellift. Brazilian arsellift. Det låter ju som en träning typ. Som en övning. Ja. Mm. Brazilian butt lift. Du ska lyfta det här flaket med cola med rava. Ja. Ja, nej, men det är ju så jävla sjukt. Och det pratas mycket om liksom så här idealet och i den här dokumentären och liksom att personerna i fråga själva som blir intervjuade tycker ju också att det är hemskt. Att de typ så här gör så här mot sig själva. Att de... Och så säger de typ, men kom med och kolla när jag gör det. Ja, exakt. Men det är ju det att de får ju sponsrade. De får ju de här liksom operationerna sponsrade också. Men åker de inte till Turkiet mycket eller?
De åker ju till Turkiet för att göra det där. Då. Ja. Det är ju det. Är det där för att det är där de görs eller för att de gör det inte här eller var det? Ja, men det är ju någon klinik där. Jag vet inte, men det är ju någon klinik där som gör sånt med influencers liksom. Alltså det är så här och de får det gratis. Mm. Och det var till och med vid ett tillfälle som det var någon tjej som hade fått ett mejl. Bara, hej, vi vill göra en... Men det här var i Sverige. Det här var en klinik i Sverige som bara, hej, vi har sett att du har ganska små bröst. Så vi tänkte om vi kanske kunde få göra ett samarbete där vi får operera dem eller något sånt där. Och det är så här, vad, det är ju så sjukt. Och då säger hon som håller i dokumentären att det där kunde ha varit liksom anledningen till varför du gjorde det, om du hade jättekomplex över det liksom, var jätteosäker på det. De vet, de sätter ju spöken i huvudet på honom, och det ser jävla sjukt där. Jag tänkte att du har två föräldrar, båda är influencers, båda har opererat sönder sina ansikten. När de får en unge så kommer inte den där ungen vara lik någon av dem. Men då kommer den här ungen också få det där komplexa säkert, typ såhär, varför inte jag lik någon av er? Vi har opererat oss, kubben. Bara, ja, men då måste jag också göra det, för uppenbarligen så är det nog fel med det här. Alltså. Ja, jag tänker att folk får göra det. Absolut. Hur mycket de vill, absolut. Men jag tycker inte man ska pusha det. Nej, utåt, nej liksom, precis. Det är väl det. Och det är liksom, det blir ju, det var ju en influencer som gjorde en bröstoperation med, som samarbete, och hon fick, det var ett jävla liv om det liksom. Fick jättemycket skit, men så var det bara folk fortsatte göra det. Det är så här, alltså jag har ju också opererat mig, men jag har ju inte marknadsfört det. Jag har inte ens lagt ut, jag filmade ju operationen och tänkte lägga ut den. Men nu så här i efterhand, och speciellt efter vi såg det här, så tänker jag typ att nej, det är nog ingen idé att liksom skylta med det för mycket. För det här är någonting jag har valt. Jag behöver liksom inte så här, jag behöver inte skylta med det så mycket. Pusha det. Exakt. Det är så onödigt. Verkligen. För att så här, ja, för jag vill ju inte få någon annan att känna att jag måste nu också för att hon har gjort det. För att det är så här, det är ett val jag har gjort. Men så här, jag behöver inte inprinta dem spökena i andras huvuden. Kanske jag redan har gjort dessutom genom att bara prata om det. Men kanske, så här... men ja, jag fattar vad du menar. Man behöver inte pusha det. Nej, precis. Men säger du att det är typ en människa som har opererat varenda kroppsdel och som fortsätter göra det och som går igenom livsfarliga operationer för utseende grej. Kan man inte likna det lite med en psykos? Som jag tänker väldigt beroende. Ja, det var precis det jag också. Jo, jag vet det, att det är ett beroende, men det är ju en sån riskabel grej att göra. Men de har ju någon sån jävla typ så här utseende dysfori av någon slag. Att de verkligen bara, de ser fel på allt. Och har man börjat operera sig då, alltså risken är stor att man gör det igen. Ja. Risken är stor att man gör det en gång till. Och sen måste man ändra på det. Sen näsoperationen måste man till och med göra fler gånger, tror jag. För att näsan blir ju, den kommer ju typ tillbaka. Men växer inte näsan hela livet? Är det inte så? Säger man inte så? Vadå? Att näsan aldrig slutar växa. Det har aldrig hört det förut. Jag har bara... I sådana fall så har man väl haft gigantiska näsor. Ja, jag tänker. Men de växer inte dret mycket. Det kanske är som hår. Ja, men typ pubis. Det slutar ju växa vid en viss längd. Ja, det där är ganska sjukt också. Hur kan kroppen veta att okej, så här långt ska pubishår växa? Men att håret på huvudet kan ju växa typ oändligt. Ska du googla det här nu? Slutar näsan växa? Ja, exakt det jag googlade. När slutar näsan växa? Dina öron och näsa växer hela livet. Så lyder en vanlig myt. Jaha. Okej, de slutar växa normalt vid 16-18 års ålder. Jaha, då hade vi svar på det då. Men du tänkte då, om du aldrig slutar växa kommer du bli gigantisk till slut. Mm. Eller? Ja. Ja, de som blir typ 100 år. Syns på näsan. Det finns ju de som har de här spritnäsorna liksom. Ja. Hur har det blivit så? Spritnäsor? Ja, men alltså har du inte sett så här gamla gubbar som har liksom så här spritmag? De har oftast ganska stora näsor och så här, lite trolliknande nästan. Ja, men är inte det bara att de har det här av naturligt? Ja, fan, det kanske de har, jag vet inte. Men det är ju, men alltså det där är någonting man typ det här är världens största näsa. Det var fan näsa. Oj, jävlar! Det var en falknäsa. Shit, det ser ut som en fot. Men det är ändå en riktig näsa. Det var inte en sån näsa du menar. Nej. Du menar en sån här som är... Ja, precis, som har liksom... Men det är ju huden som har blivit förstörd av alkohol, antar jag. Man brukar ju se det på alkoholister att de har ganska röda...
med röda i ansiktet. Alltså men, Jesus! Skriver du eller? Nej, nej. Det ser ju nästan fake ut. Ja, han var glad ändå. Ja, han kan känna doften ifrån min sångkanan. Alltså. Ja, du behöver inte lukttesta nu. Han kan förutspå en nävköja. Han kan vara när den är inne i kroppen. Ja, han kan gå på botten och bara titta upp och andas. Jag bara vika upp, kolla upp mot ytan. Ja. Han flyter ju med en i sig. Ja, flytnäsa. Ja. Då, det var näsa. Men angående operationer då. Så det är ju det där liksom, lite som med tatueringar kan jag tänka att så här, har man gjort den, då vill man göra en till och så vill man göra en till. Men det, tatueringar är ju harmlöst då jämfört med att ändra kroppen på det viset. Då målar du på din hud i stort sett. Ja, precis. Och det är så här, ja. Det är en lille skillnad. Ja. Kutta bort näsan för att sätta dit en ny. Mm. Det sjukaste jag tycker att folk gör, eller som jag har hört att folk har börjat göra nu, eller kanske inte börjat göra, men det var inte länge sedan jag fick reda på att någon influencer hade gjort detta. Det var ju att de hade opererat muttan. Ja, det var det har jag också hört. Alltså så här, varför? För att få den finare. Men vad spelar det för roll? Alltså det är så här... Ja, för det alltså, spelar ju inte så här, okay, men om det är en porrstjärna kanske, då förstår jag ju. Ja, men, nej, va inte fan, ens då ju, förstår jag då. Är fetter så hela fina? Alltså... Det tänker man ju inte på. De är gulliga. Ja, men... ja, men... Ja. Att det vet du fan. Nej, jag vet inte heller. Men det är så här, vad gör man på operationen? Jag vet inte. Jag antar att det är så här, de vill väl ha typ en så kallad porrfitta. Det är väl det som är grejen. Liksom, att det ska se ut, förlåt nu, men det ser ut som en barnmus. Mm. Det här är liksom bara strecket. Jag tycker att det ser ju inte... Nej. Nej. Bara strecket? Ja. Jag har ingen läppar som hänger nej, ut? Nej, precis. Typ, eller? Inga inre blygläppar har inga stuckit vingar. Ut. Nej, precis. Inga vingar, nej. Ja. Jag antar att det är det. Jag vet inte vad det är de gör. Jag vet inte varför. Nej, annars. Men det är så här. Jag vet. Det känns... För ni, snubbar sitter väl inte och pratar om brudas fitter, eller? Mm, nej. Nej. Inte så. Det är väl mer att gå i pupper hon hade. Ja, exakt. Ja. Det är det jag menar. Och det är så här. Ja, eller typ fett nice röv. Mm. Ja. Och men det är mer än så, tänker jag. Nej, precis. Och det är därför jag tänker att idealet sitter i puppera och röven. Ja, men jag har aldrig... Men... Alla... Fetter ser väl olika ut. Ja, men hör, du har väl aldrig suttit upp. Det händer väl inte att man sitter och pratar fetter på det här sättet. Nej. Det är väl bara snask fetter gött. Nej, ni pratar ju... nog inte fetter så mycket som tjejer pratar peck. Det tror jag inte. Nej. Det är ju ni brudar som är värst. Vi jag pratar, tror det är verkligen ja, ja. Att vi, ni är... Alltså det här utseende psykosen som du säger, då, den är ju real för tjejer. Ja. Och det jag har tänkt på så många gånger när jag umgås med tjejkompisar och sådär, att det viktigaste är hur de ser ut. Det är prio ett, liksom. Mm. Och jag har det där i mig också. Absolut. Men det är bara det att vissa dagar så är det så här, okej, jag känner mig så jävla ugly, men jag orkar inte bry mig om det idag. Nej. Jag har lite lättare för att bara så här, för var är det då? Jag kan ju inte vara snygg jämt. Det är väldigt vanligt att folk är helt tvärt emot dig. Mm. Alltså som inte går någonstans utan. Nej, precis. Och då blir jag så här, alltså du vet, jag tänker det för att jag vet en som inte går utanför sitt hem utan att ha liksom gjort det ordentligt. Jag lite, måste se lite pigg ut. Men du ska ha ett PKs. Liksom. Ja. Och då blir jag så här. Då tänker jag, skulle jag sätta mig och sminka mig för att gå till PK som är 7 meter ifrån dig. Då har jag nog också fått en psykos. Jag skulle nog också faktiskt kalla det. Jag vet inte om psykos är rätt ord. Men det är liksom verkligen så här. På ja, jävla... Är det som helst? Ses man då. Ja, men som att det spelar någon roll. Typ som att... Som att folk på PKs är där för att typ... Men det är ju det att... Ja, det är ju det att... Nej, kolla, hon har smink på sig. Hur äcklig hon är. Hon handlar mjöl utan smink. Och nu kommer vi ju få kommentarer om att man gör det för sin egen del för att man själv ska känna sig fin. Och så, ja, jag men, köper fin det. Fin jag mot köper vem? Det. Ja. Ja, jag köper det. Men det är bara det att... Det är bara det att det är så här... Man är bekväm i sig själv för att man vet att det som andra ser är liksom inte trött tjackhora. Det är ju det som det handlar om. Ja, ja och sen så det är väl självklart så gör man det för sig själv. Och vill man göra det för sig själv så gör det för sig själv. Men det är inte för en själv man gör det. Och nu kommer säkert tjejer höra det här också. Bara, jo! Och bli så här råarg. Men försök tänka ett steg längre då. Mm.
Varför gör du det för din skull? Jag det handlar om ditt utseende som du ändå inte ser om du inte tittar dig i en spegel. Ja. Nej, exakt. Så varför gör du det då? Mm. Jo, på grund av vad andra, vilken bild andra ska få av dig. Mm. Och det här går ju tillbaka till det här med att man tror så mycket att andra bryr sig om sig själv hela jävla tiden. Det är det, ja. Alltså det är, jag tänker att de som gör så där är nog mer de som är de som kollar och dömer i så fall. Ja, det är ju det. Ja, för jag menar, människor går inte runt och tänker på vad andra gör hela tiden, utan människor går runt och tänker på vad fan de själva gör hela tiden. Mm. För att de tror att andra tänker vad de gör, eller tänker på vad de gör. Ja, men det är ju det, folk som vet med sig att de dömer andra, de dömer ju sig själva också. Ja. Men det är ju det att så här, och nu så här, nu kommer vi säkert få kommentarer som att men de tror att vi bara anpassar efter dem oavsett hela tiden. Det är inte det det handlar om. Men alltså så här, överlag, så jag fattar hela grejen med att man kanske vill sminkas lite, känna sig fräscht om man ska gå till jobbet. Alltså det är rimligt. Ja, ja. Vissa arbetsplatser har till och med typ krav på att du ska sminka dig varje dag. Jag förstår ju också den här grejen, för jag mår ju bättre när jag har piffat i ordning. Det är klart. Ja, det gör man ju. Jag sätter på mig något mer stiligt, fixar håret och det är klart att jag mår bättre av det. Ja, det är ju rimligt. Alltså det är inga konstigheter. Det är klart att alltså, det ingår i ens vardag. Man ska inte behöva ifrågasätta varför sminkar du dig, för det gör man ju inte. Men det är så här, alltså, man ifrågasätter ju inte någon för det. Men det där jag ifrågasätter är ju typ så här, och jag måste gå till PKs, men jag kan inte för jag har inte mascara på mig. Det är som på riktigt. Mm. Du ska köpa en burk majs. Ja, du behöver inte läsögonfransar på dig idag. Nej. Läsögonfransarna ska du sätta på dig. Ja. Ögonfransar med sticker det. Sticker ut och kan vänner bra med ögonfransar. Jag har lärt att sticka ner typ två monoklar så. Läs ögonbrynen. Ja, nej, men det är synd att det ska, alltså, det är synd. Verkligen. Att det, så här, det är så viktigt hur man ser ut liksom, och att, men jag fattar ändå, för att om man går runt och känner sig ful så mår man heller inget bra. Då är man inte lika social, och då är man inte lika liksom socialt aktiv överlag. Man vill gärna bara Ja. Det är så här, ja, självklart. Man känner sig ju mer, man har ju bättre självkänsla att prata med folk och gå fram och vara framför folk om man själv vet att nu mår jag bra över det här. Nej. Men det är ju fortfarande gentemot vad andra ska tycka som man gör det. Jo. Jag tänker, den känslan man får av det där, det får man också av att träna. Alltså av att känna att man är... Ja, plus att du har oftast ingen örk till att bry dig om du vet att, vet du vad, jag gjorde nyss en grej som var jobbigt, som jag vet gynnar mig, både psykiskt och fysiskt. Men det är ju det här. Då har du ingen, att... Och plus att du är lite slö efter passet, då blir det klart att du inte bryr dig då. Ja. Nej, men fast man, ja, nej. Ja, men jag fattar vad du menar, ja. Alltså, jag tänker ändå att man får ändå energi av det. Men man känner, får samma känsla av att när man har gjort det, så känner man sig fräsch för att man är... I kroppen, men jag vill veta vem, i kroppen. Ja, men jag vill veta vem det är som sätter det här idealet alla pratar om hela tiden. Men alltså det är väl liksom från början, det är ju ända tillbaka som typ så här Kleopatras tid liksom, att så här, de hade ju för fan kol och måla ögonen med. Ja, men alltså, det känns som att vissa människor får det att låta som att, ja, men vi följer bara idealet. Typ, och då får jag en bild i huvudet typ att de menar att typ sitter som en fucking jury och bestämmer att det här är idealet. Ja, nej, men det jag tror att... Om du skulle säga vad idealet för en kvinna är idag, alltså så här typ det allmänna utseendet som du tänker att alla vill ha, hur tänker du att de vill se ut då? Jag tänker det här enbart utifrån hur jag ser att de gör sig, och det är ju de här jävla äckliga Kardashian-människorna. Precis. Ja. Men det är ju exakt. Ja. Det är ju exakt det, och där har du det idealet. Det är liksom så här, men de har ju fått det någonstans ifrån också. Men det är vems ideal är det? Idealet från vems ideal är det? Inte mitt heller. Nej, men det är ju bara allmänt, för att man ser ju så många människor som... Vi är människor. Det är så här, när många människor följer en viss, alltså samma typ av stil eller whatever, då blir ju det ett ideal, antar jag. Jag vet inte. Jo, men vem sätter idealet från början? Varför ska folk följa en stil? Vet jag ju inte, men det är ju så olika. Alltså idealen är ju olika också. Alltså det var ju ett tag som det var typ så här Marilyn Monroes tid. Hon satte ju också ett ideal för kurviga kvinnor till exempel. Och sen så var ju idealet ett tag att man skulle vara pinsmal som de här modellerna på Victoria's Secret. Men nu är idealet att man ska fetaste arsla och största tuttarna och läppar och som man flyter ju, med när man badar. Och det är ju inte männen som sätter den standarden. Då är det ju i så fall Kardashian som sätter den standarden. För jag menar, vi vet ju inte... Hörde du inte dig själv säga alldeles nyss att män sitter ju och pratar om röv och tuttar?
Jo, men inte att det ska vara på ett speciellt sätt. I sådana fall så är ju det, vad har du för preferenser på en röv? Mm. Inte att, följer en lag. Jag menar, de flesta männen har ju olika preferenser. Ja. När det kommer till vad de tycker är sexigt. Ja, och sen så det vad tror de tänder jag på i stort sett. Ja. Men det blir ju, och oftast får man ju höra att det är, för mig i alla fall, den som man, när man märker att man klickar med någon, det gör att man, alltså, någon man bara känner, man dras till. Det behöver inte handla inte om utseende eller någonting. Nej. För personen blir så mycket finare när man har pratat med dem. Ja, det är klart. Men jag tror att vi tre är egentligen så här, vi kan nog inte förstå det där, för vi funkar inte så. Nej. Att vi går efter utseende på det viset. Men det finns ju verkligen tyvärr folk som gör det. Och det är liksom så här, deras enda purpose är ju pula runt. Mm. Då vill de ju bara ha det här tuttar, fitta. Okej, alltså fattar du vad jag menar? Ja. Och det är så här, de ska. Ja, jag tänker. Jag tänker på Birra. Han gillar ju det här lite purriga utseendet. Mm. Men de ser lite plastiga ut, har jag fattat det som. Ja. Jag kan ju också se någon så här, alltså, okej, hon var väldigt fin liksom. Någon som är fin och vacker, men det är så här, det betyder ju inte någonting mer än att jag tycker det. Nej. Sen så går ju inte män, bara för att män har preferenser också, så är det inte som så att vi går runt som Hitler bara och typ, jag kan bara vara med en sån person. Tror mig, det finns män som gör det. Ja, det gör det, 100%. Mm. Men i det stora hela, alltså, om man utgår från min erfarenhet av alla jag har känt i mitt liv, så är det inte alls så. Nej, men vet man, du är en person som drar till människor som är vettiga i huvud också. Mm. Du är ju inte de här Paradise Hotel-knuttarna. Hade du varit i ett sånt där hotell hade du ju skjutit dig själv. Ja, men världen är ju inte fylld med såna heller. Det är mycket såna. Vara helt ärlig, så tror jag fan att det är mindre såna än vad det är normala är det här, människor. Fast, ja. Men sen vill jag ju säga också att tjejer är ju verkligen inte saint på den delen heller. För alltså, det är ju väldigt mycket press på att män minsann ska vara rika. Och är de inte det så ska de fan vara snygga. Alltså, ja, det är ju sådär. Finns det någonstans jag har hört det därifrån med preferenser, så är det ju från kvinnor. Ja, och det är värst i USA. Man ska vara så här, och den ska vara så där, och den ska vara så, och det ska vara så, och det ska vara så, och det ska vara så. Och jag blir arg när jag hör det, för då tänker jag, vem fan tror du att du är? Mm. Vem tror du att du är så perfekt så att du kan bestämma din drömkar? Det här är ju de här personerna som är i de här programmen. Ja. Och de är i de där programmen av anledning. Ja, de ställer frågan typ, vilka är bäst på så här, self-improvement? Så svarar de alltid kvinnor. Alltså de här kvinnorna i de här, det finns mycket podcast skit. Mm. Och sen så frågar de sig, om du skulle rate dig själv då, vad är det då? Och alla säger typ 10. Mm. Alla säger 10 för att de måste känna sig som en 10. Jag skulle aldrig ens rata mig själv. Nej, alltså. Utifrån vad då? Nej, men för grejen är att det är ju svårt också. För jag kan ju tycka en grej, sen kan ju du tycka en grej. Och sen kan ju, alltså det är så här, allting är ju in the eye of the beholder. För mig, för någon kanske tycker att jag är den snyggaste personen de någonsin har sett. Medan en annan tycker att jag är den fulaste de sett. Ja. Det går liksom inte att. Men hur fan ska man rata sig själv? Det är det dummaste jag varit med om. Det är väl klart att folk som ratar sig själv kommer rata sig själv högt. Eller lägst. Nej, det är ju ingen som säger det. Jag tror faktiskt att jag är en sexa. Det skulle jag säga om mig själv. Jag är typ en 5,5. Utifrån vad då? Det är mer normalt, tänker jag, att säga att man är en 5,5 än att säga att jag är en 10. Ja. Säger att man är en 10, så. Ja, jag vet fan. Alltså jag tycker, och sen samtidigt, jag är så duktig på. Men sen så finns det ju sådär liksom, att det finns ju personer som de flesta tycker att hon är snygg, typ Beyoncé. Jo, exakt. Alltså fattar du? Mm. Så jag menar, det finns ju ändå ett utseende som är såhär, okej, de flesta tycker att det här ser bra ut, och därför finns det ett ideal. De där kallar vi det för the golden ratio. Det finns ju de har gjort studier på det här. Det finns ju the golden ratio, men det, alltså. Men det är ju bara en forskning de har gjort och tagit fram, vad är det mest perfekta ansiktet som liksom, och då är det ju trekant, vart typ allting sitter och liksom avstånd på saker och ting och storlek på dina features typ. Men, och det är ju det liksom, att det som är viktigt att säga, att bara för att man inte ser ut som Beyoncé betyder inte det att man inte är värd någonting, och det betyder heller inte att man inte. Men det här med Kardashian nu, det har ju bara blivit, de har ju satt den standarden för att de har ju blivit störst i den moderna världen när det kommer till sociala medier. Mm. Och de var ju tidiga med det och blev störst där rätt tidigt. Mm. De blev ju störst först, eller vad man säger, i hela den världen. De har inte räknat Paris Hiltons tid, men det var ju innan sociala medier där. Nej, Kylie Jenner är ju typ den rikaste kvinnan i världen väl? Jag vet knappt vilka de där är. Jag tror inte jag skulle kunna
peka ut och säga det där är Kim Kardashian och det är den och det är den. Men vad har de, alltså det är ju det här också, jag avskyr att tjejer ser upp till dem. Mm. Kolla här, se upp till dem. Jag förstår det inte heller. Jo men kolla här, de är framgångsrika. Men är de här dåliga eller? På något nej sätt? Men alltså de är ju så jävla. Jo men kolla här, jo, men de har ju stort sett bara influerat världen till skit. Ja. Små tjejer och skittjejer som ser upp till dem. De har ju liksom inte gjort någonting. Ja, de har ju liksom inte gjort någonting. De blev inte kända för att du vet så som folk normalt sett blir kända att de är duktiga på någonting. Att de är, du har en skill och du är bäst på det där och du, ja, men de har du ju är smart eller så här. Utan de, det är deras morsa liksom som har försökt göra dem till en Paris Hilton. Mm. Jag menar vet du, hon hängde ju för fan med Paris Hilton, Kim Kardashian. Ja, Kim Kardashian, Robert Kardashian. Han var ju vet du, advokat och polare till O.J. Simpson. Ja, okay. Så han fick ju mycket vet du, publicitet där när hela den här vet du, rättegången mot han var. Mm. Men alltså, men deras morsa har ju försökt få dem att bli sådär kända. Och det kommer ju typ från Paris Hilton-grejen. Jag tycker sånt där är så jävla ointressant. Jag vill förstå. Det influerar för alla världen mycket. Mm. Det är det som är så törligt. Om vi har några lyssnare som är tjejer som följer typ Kardashians eller Jenners överlag, förklara jättegärna varför ni följer dem och vad det är som gör att ni följer dem. Ja, för att det är så här, ja, okay, alltså, om det är kvinnlig framgång så yes, jag förstår det till 100%. Mm. Men vad är det de är framgångsrika utav? Ingenting. Kylie Jenner har ju sitt eget mintmärke. De har den nu, ja. Ja. Det startade de efter de blev stora. Det är det som är grejen. Man kan inte säga typ att ja, men det är ju för att de är ju framgångsrika businesswomans. Men det har de inte varit, utan det var ju alltså någonting de utnyttjade efteråt för att de hade blivit stora. Mm. Men Kylie, vad är de stora för? Kylie har liksom 387 miljoner följare på Instagram. Det är fan sinnessjukt. Men det är ju det. För, ganska många. För jag har hört det, argumentet en gång tidigare tror jag, men nu kommer till typ men det kan jo, det var också Bianca faktiskt Ingrosso tror jag. Typ så här, vad har hon gjort egentligen? Ja, men du vet, hon är rätt stor inom smink och sånt där. Ja, men det var ju efter det. Hon har ju glidit in på en fucking räkmacka. Men det är samma med Jenner och de här. Hon har ju fått sin vet du, början på grund av Pernilla Wahlgren. Mm. För att Pernilla Wahlgren är en kändis. Mm. Hon är en känd sångare. Mm. Som sen har blivit en typ av tv-personlighet. Och hon har väl egentligen, alltså det, ja, som, det som Bianca har gjort är väl egentligen bara att ta över fast i det som är populärt nu. Alltså att vara influencer. Ja, exakt. Och sonen då är ju faktiskt artist då. Men, ja, men han är ju duktig han. Mm. På någonting. Och jag vet inte vad, jag vet inte hon vad är väl duktig på att prata eller något? Jag vet inte. Ja, det kanske, är, kanske, jag vet inte. Men hon har ju sin show nu. Alltså hon har ju intervjuat alltså, stora alltså skådisar och sådär, ja, också. Men okej okay då, fine, då kan du väl så det där med att nu kan man ju faktiskt följa henne på grund av sånt, även fast det var, om hon glider in på en räkmacka, det är egentligen lite, ja, men, skitsamma. Kolla, det är väl positivt nu då att hon har gjort någonting med det, mer än att bara vara någons dotter, typ. Ja, för att det började väl med att hon var på YouTube, eller började med Wahlgrens värld, jag vet inte, skitsamma, hon hade sin egen YouTube-kanal, jag vet inte om hon fortfarande har det, men nu är det ju henne, hon har ju en egen talkshow där hon intervjuar folk. Det vet jag. Ja, och där, hon har ju blivit programledare, det är typ det hon är nu, antar jag. Men det är såhär, hon har ju suttit, hon har varit jury för i Idol, men i Talang eller något sånt där, va? Thailand. Men jag menar, det var hela Piddly podcast listeners nu på fredag. Nej, vad säger jag? Nu på fredag. Den 28:e. Jag vill redan prata om det. Mm. Okej, okay, jag säger det igen. Ja. Då har vi vernissage. Mm. 29:e har vi drop-in piercing och på söndagen kommer vi köra drop-in tattoo. Ja, oh, nice. Så det kommer hända fullt på bilen i grejer. Hela fullsmäckad här idag. Over and out från Pompernicus. Har gett hej. Diabetes. Hon kan ju heller inte hjälpa att hon är dotter till den. Nej, absolut inte. Hon absolut inte, och jag säger inte det heller, men det är så här. Alltså förlåt, men här är inte ganska, alltså, det är ju tvärgött att bara liksom vara född in i här. Har du jättemycket pengar, behöver aldrig jo, tänka men på det mer. Men jag om de då ska vara förebilderna, vad är det då de är förebilder för? Typ, det blir ju omöjligt för de här små tjejerna då att kunna liksom följa i deras fotspår. Jag kan inte säga så. Jag förstår inte, du vad jag menar? Ja, jag fattar vad du menar, men jag kan inte följa. Jag kan inte säga så mycket om Ingrosso just för att jag har inte följt henne. Nej. För att jag är noll intresserad av henne. Alltså, no offense. Men jag vet ju han, vad heter han då? Benjamin. Ja, jag vet, han är ju duktig musiker. Mm. Och så är han ju även en duktig kock, så som jag uppfattat det. Jaha, ja. Ja, så de har, han har ju talang liksom så, och det är så här, jag tror att Bianca Ingrosso får höra ganska ofta det här, men ni är så talanglös. Ja, men det är så här, ja,
Ja, men jag tror att mitt argument i det hela, det är såhär, det är ju fett att hon är framgångsrik och att hon har massa sminkmärken nu och att hon är programledare och sånt där. Det är ju big up och det är nice och fett kul. Men det var ju det jag sa, typ, men vad är det småtjejerna ska se upp till henne? Vad är det de ska följa där? Mm. Om hon fick väldigt mycket gratis till sin karriärstart, hur ska då... Men vad är de här unga tjejerna ska se upp till? Det undrar jag också när det gäller Kardashians och Jenner. Men det är väl samma för nästan alla influencers. Eller? Det har vi väl pratat om 100 gånger, att det ser ut att vara världens glass. Mm. Och det är bara gött och det är bara resor och det är bara det här och det här. Och man ser aldrig någonting jobbet bakom. Allting handlar om hur det ser ut utåt. Ja. Den där jävla fällan fastnade jag ju också i, fast inte på samma sätt. Utan mer så är folk förväntar sig, men säg nu att jag ska vara på det här sättet när jag filmar och när jag fotar. Eller typ, ja. Men det vill jag säga också då om hon Bianca Ingrosso. Mm. Det tar jag inte ifrån henne. Hon jobbar säkert stenhårt. Hon jobbar säkert mycket mer än vad en Svensson gör. Mm. Så det är väl också big up då. Men det är just den här starten. Jag bara fattar inte. Men hon är ju infödd i det bara. Ja, det kan ju inte hon hjälpa. Men det betyder inte heller att det är givet att det här företaget kommer bli Sveriges största smink. Nej. Det behöver inte men jag tror det är det. Jag vet inte. jag tror typ jag att det har blivit det. Jag vet hennes... inte. Jag är osäker. Jag vet inte heller. Vad fan heter hennes märken? Det vet Kaja. Jag inte. Så var det, ja. Kaja. Jag tänker bara på de här. McDonalds-fåglarna. som jag kallar dem. De som heter pommes. Vad är den där bilden på den Kajan som man har målat då? Där. De där. Då. Är inte den kråka? Nej, det är en Kaja. De heter Kajer. Krokarna är de som är gråsvarta. De där är ju bara svarta och peststöriga. Och gaper. Det är det enda jag kan tänka på. Kaja Cosmetics, bra. Jag har alltid trott att det var kråkor. Ja, det trodde jag också tills jag får reda på att det var kajer. Men sen är det ju... Vi har ju... Skata då? Vad fan är det? Ja, vad fan är det? Kråka, skata. Nej, men det är ju de... Skata, det är de svartvita. Ja, och kråka... Svarta. De är svartgrå. Svart, nej, de är svartgrå. Ja. Kan inte det vara en lortig kråka då? Varför finns det så många? Varför är det så mycket fåglar för? kan vi inte bara ha 7 och så räcker det så? En kråka ut då. För det är ju gått helvete jävla fågelfan. Den är lite gråsvart liksom. Den är större också. Det där är en kråka. Ja. En kråk. Och skata är vit. White. Och det här är kajerna. Den som De såg ju ut som tvillingar då. Nej, det där är ju verkligen en donkenfågel. Mm, de är mindre. Och vad får se skata? Skata är ju de som är, men de är ganska fina tycker jag. Jävla skata. McBird. Skatt jävel. Birdie nam nam. Nej, de är. De är ju väldigt lik. Vilken var den andra? vi har dem framför oss. Det är oss, de tre, de är nog säkert i samma släkt, det kan jag tänka mig. Men det är så här, men det är så, ja. Vad hör det till för släkt? Är det fågel eller fisk eller mittemellan? Jag har ingen aning. Ja, nej, men det är det. Det man kan se skillnad på är att kajerna är mindre. Och det är oftast de som flyger de här stora svärmarna över torget. Vilka var det? Kajer. Ja, exakt. De sitter och skiter liv ur sig. Ja, exakt. Utanför stadshotellet. Man har alltid sagt att det är måsskit och kråkskit, men då kanske det är kajskit. Kajkörv. Duva vet vi vad det är. Kajkörv. Idag kajkörv på axeln. Ändå lägger ju körver. Ja, det ligger körver. Det är körver det. Ja, torra jävla gräskörver. Ja, det är nog bra att fåglar som flyger inte lägger körver. För att vara ont har ni gjort. De kommer bli träffade. Ja, var det inte någon som fick en körv på sig? Det var du som fick en i Spanien. Ja. Ja, det har jag varit hört om en körv. Vad ligger den där? Jag har trillat av då. Men vilka är det som gör de här... Vita som ser ut som kritor då? Det måste vara fiskmås då? Ja, fast är det inte fler fåglar som har... De har väl i regel bit bajs. Det ser ut som de här lakritskritorna som man äter. Men undrar om inte är... Eller vilken menar du? Jag undrar om inte det är... Det ser ut som små lakritskritor. Ja. Men jag tänker så här...
plats och backen. Det kanske har... det är så att man får på bilruta så är det en liten, ja. Ja, men det kanske har med att göra hur högt upp de är när de släpper dretkurvan. Det är en kurv där uppe. Så, hela vägen ner till marken så är det en kurv, ja. Så om en fågel skiter när den är på marken så blir det säkert en kurv. Det är därför det är änderna har kurvor. Ja. De är på marken. Ja, exakt. Tänk om fåglarna så här sket ut riktiga så här kurvor som kommer en fladdrande kurv och så lägger sig perfekt. Panik. Människostorlek. Ja. Tänk om så här små fåglar hade jättestora fishål och hade den människostorlek på kurvorna. Kajkurv. Kajkurv. Vad är en fiskmås? Vad en fiskmås är? Ja, men... fiskmåsar är ju de som inte har det svarta huvudet. Ja. De andra och vad är de andra då? Det var skrattmås. Skrattmås. Ja. Det är de som har blackface. Skrattmås. Ja. Blackface-måsarna. Vill du tappa om det? Blackface. Oh, nu snart kommer ungarna. Oh. Ja, då jävlar. Ja, fy fan. Dyker de. Men hur fan kom vi in på det här? Gaja. Kom som en gammal kvinna som så jag ville stjäla. För jag var svart, för jag var black. Men ha högtalat mot. Och såg jag hade nätet och största mina pär. Och så jag tog från Erik. För jag var svart, för jag var black. 37-00. En tjuv här. Du måste dö. Jag gick till Ica för att och pär. Om det kom en gammal kvinna som så jag ville stjäla. För jag var svart. Polisen kom där och såg jag hade nätet med största mina pär. Och så jag tog från Erik, för jag var svart, för jag var black. Jag tycker den är fan catchy, den här låten. Ja, det var hysteriskt roligt. DFV på... den gick på repeat i morse i bilen. Ja, DFV på TikTok. För jag var black. Heter han DFV. Ja, och det pratar vi också om, att du får kolla lite andra klipp. Peter on mission. Va? Du kollar ju lite andra klipp på han där. Mm. Och att han jobbar på McDonald's, att han har fått massa kommentarer om att han jobbar på McDonald's. Ja, varför jobbar du på Dunkin? Han ser inte ut att vara så gammal. Han är typ 20 år. 12. Bara, varför jobbar du på Dunkin? Det finns ingen framtid men där. Men det är så här, varför jobbar du på Dunkin? Ja. Jobbar jag inte där så jobbar väl någon annanstans. Det är liksom så här, varför skit för det? Ja, men åh. Det, ja. Det är internet. Mm. Ja, men inte bara internet, det är ju men kids. Så varför jobbar du på Dunkin? Ja, för att jag sökte jobb här. Det är ett jävla klappträ. Ja, för att jag jobbar och bidrar till samhället. Ja. Plus att jag vill ha en lön. Ja, det börjar rätt nödvändigt att ha en. Ja, jag vill kunna det. Leva. Ja, precis. Varför jobbar du på Dunkin för? Men varför jobbar du där du jobbar? Ja. Bara? Mm. Så jag menar, och är man så ung, vi pratar om det också, är man så ung så har man ju inte erfarenhet av allting. Man måste börja någonstans. Ja. Och det är ju ofta, alltså, det är ofta så, typ så här call center eller typ sådana där ställen. Eller Ica eller så här. Ja. Eller Mio. Eller Mio. Ja, men där, ja. Faktiskt. Ja, där har det varit några år. Ja, några. Ja. Men fan växte upp där. Ja. Ja, men det är lite samma som Ians pappa. Mm. Han släpper inte ICA-jobbet i första hand. Han kommer bli pensionerad därifrån, jag svär. Han blir ICA-handlare. Jag svär, ja gud. Ja. Ja, alltså det, ja, nu har vi redan suttit här i 57 minuter, 58. Är det sant? Det går fort. Ja. Mm. Vad var ditt första jobb då? Mio. Det var det? Ja. Ah, okay. Men sen slutade jag där ett tag. Mm. Och så var jag flättgubbe ett tag. Ja, det har du också varit. Ja. Mm. Och sen så jobbade jag på Nöjes en liten sväng. Diskade. Det var... ja. Det var en som kom in där en gång när jag stod. Jag tyckte jag måste stå i disken. Mm. För att där kunde man liksom slippa alla fyllon. Mm. Från när man var barback, springa runt och plocka glas och sådär. Det var... Och ingen ville typ stå i disken. Nej. Jag tyckte det var soft att bara vara där för mig själv. Jag ska ändå bränna av tid. Så. Mm. Mm. Kom in en gång och hade inte den här strängen i mitten på näsan kvar. Eller den var av. För att det var någon som hade gått fram på danskar och betat han i näsan. I näsan bara. Det var blod överallt. Inga dåliga liv om man kan dra med en näsan. Så det är ett järnrör. Ja, exakt. Exakt. Sen var det en som kom in och... Det är med tårullar som kan slå det här. Tårullar. Det är bara en hög så. Nu
låter det bara. Ja, ja, ja. Det är som en dammsugare. Jag kom in en och fes också där inne. Ja. Don't do men, drugs. Nej, jag är inte det. Men det var, ja. Alltså, sen har det varit det här. Mm. Och det är så här, ja. Det är ju inte men det är ju, ett retroligt jobb. Ja, exakt. Sen så har jag varit väldigt för bekväm då. Ja. För att göra någonting åt att ha någon annanstans. Ja, jag jobbade med svensk direktreklam. Oj, vad törligt det är. Och gå runt på den där kärran. Ja, fy fan. Som hon missade gator och grejer. Ja, jag fick inte med sparken ifrån Sverige. Vem fan får det? Alltså jävla tvär. Sämst som får sparken för svensk direktreklam. Det där kan vem som helst göra. Men inte jag, tydligen. Ja, så det gjorde nej, vi har bestämt oss för att du inte ska få jobba hos oss. För jag missade en hel gata typ 3 gånger. Bara, jaha, okej. Okay. Men nu skete ju den gatan där, för det var urtörligt. Nej, det gjorde jag inte. Nej. Du... Alltså jag missade den bara. Ja, okej. Okay. Ja. Alltså det är så här... För det var vanligt att man... kunde typ få någon gång så att man ska dela ut lappar. Mm. Och så kunde man få en liten slant för det när man var liten. Då var det ju att, det här, vi slänger det också. Slipper man. Äh, fy fan, ja. Nej. Ja. Sen så var det ju biltema. Typ i 5 månader, tror jag. Mm. Men det var också sådär... Nej, för fan, jag har så svårt med det här med tider, tror jag. Det är så här, det blir så här... Ja, nej, jag vet inte. Jag kom typ 40 minuter sent en gång för att jag hade åkt från Örebro samma dag som jag skulle jobba. Uruguay. Vad bra. Ja, exakt. Då åkte du när det var 20... Alltså, det tar ju en timme. Ja. Jag börjar om 20 minuter, jag måste åka nu. Från Örebro. Ja, men jag och Bente har ju en tendens att vara ute i sista minuten hela jävla tiden. Mm. Det är så här, du är nästan alltid här så här 9:59. Ja, jag är alltid här den minuten jag ska börja liksom. Mm. Det är så efterblivet. Men ändå är det så någon med. Jag får inte vara en minut sen, säger du. Ja, jag vet. Ja. Men det är därför jag hatar att komma sent, för att för mig är det viktigt att inte komma sent. Men eftersom att jag är så jävla ADHD och autism och krille bara i hjärnan, så blir jag så jävla... Allting ska liksom väntas in till sista sekund. Men typ. jag kan vara så där också. Jag vägrar komma sent, men jag vägrar gå en minut tidigare. För mig är det ofta att jag ska gå. Och jag har tid, jag kommer hinna. Men när jag väl ska gå så är jag inte ens klar för att gå. Mm. När jag trodde att jag var klar. Jag ska hitta det här och det här är borta. Och vart är den här nu då? Så får man springa runt i lägenheten och leta liksom. Efter. Mm. Men jag tror också, för mig är så här också. För att jag vet att när jag väl tar steget och ska ta mig någonstans. Då vet jag att tills att jag är där nu så kommer inte jag vara någon annanstans i huvudet än där redan. Jag tror det är därför jag alltid väntar till sista minuten. Nej, jag tänker, funkar vi lite olika. Jag vill ju ha mer framförhållning på saker, annars glömmer jag allt hur jag ska typ ta med mig och sånt där. För då blir det så här, nu sista minuten, så bara, fan, jag glömde det. Jag måste åka hem igen. Det är så här kul. Ja, men, för det är ju rädd, vet, att från den minuten som jag typ plockar mina grejer hemma när vi ska dra. Där och då är jag redan här. Mm. Och jag kan inte gå ur och vara här i huvudet. Mm. Det är därför jag kan vara så stressad i bilen ibland också. Därför att jag kan liksom inte släppa förrän jag har kommit hit. Mm. Nej, precis. Det är ju bra. Och att det är tajt då. Du vill inte bli sen. Nej, jag har det. Och det är lätt att bli sen om man har en minut att spela på. Mm. Ja, exakt. Exakt. Mm. Mm. Brandövning. Vi tar en liten brandövning. Och så har vi har fått några frågor här från Patreon, så jag tänker vi kan gå igenom dem när vi är tillbaka. Mm. Ha det gott. Hej. Sätt den i ett YouTube-klipp. Jaså? En stor YouTuber. Jag och. Har du det? Ja. Vem då? Danny Duncan såg jag den i. Mm-hmm. Jag såg det i svenskas. Stora människor. Vart har de fått den ifrån? Finns det på Epidemic? Jag vet inte om det är Epidemic, men någon annan skit. Men vi spelar in här nu och det här är tråkiga som man kan prata om. Ja. Hej, San! Där är mikrofonerna på igen. Då. Det har de varit i 70 dagar. Vi har lite frågor. Mm. Det blev inte så många, men det var rätt kort notice. Jag ska fixa det här när jag kommer hem sen, tänker jag, och försöka komma på ett system. Jag lägger upp en mail, gör jag. Och så
Men så kan man ju några dagar tidigare ställa en fråga och ha en fastnålad tråd typ som man resetar varje vecka på Patreon så att folk får fråga frågor. Har vi någon egen domän eller äger vi någon sån så vi kan ha en ett Drottninggatan? Ja, faktiskt. Gör det. Vi äger ju faktiskt Drottninggatan.com. Mm. Så det är ju fett. Mm. Ask at, eller typ, jo, ask at Drottninggatan.com. Jaha, vi har en ask. Det är ju perfekt. Nej, det är alltså inte han gör den. Nu tänker jag bara högt vad man skulle kunna göra. Jaha. Det går. Ja. Men, Carl Holmer här frågar, har ni några gäster till podden på G? Om ni fick önska fritt, vem hade ni velat ha med i podden? Det, så som jag vet så har vi har bara en gäst framöver i podden och det är inte mitt ansvar att sitta här och gå ut med det, utan det får ni reda på när det har hänt. Mm. Och det kommer vara i fredagsmys också dessutom. Så det kommer bara ni patrons få tillgång till. Mm. Men när det kommer till önska fritt vem ni hade velat ha med i podden, har ni någon sån? Alltså, vi hade den frågan för ett tag sedan. Jag tycker det är så jävla svårt. Och det är fett svårt. Att bara säga, den vill jag ha här. Jag vill knappt prata med er, så varför ska jag då behöva prata? Nej, jag skojar bara. Nej, men jag har ingen sån. Nej. Nej. Man ser det. Det var ju typ alltså Henrik Fexeus så här. Det är ju fett. Det var ju någon som jag fick reda på under inspelningen att okej, den här människan vill jag verkligen podda med. Ja, du visste inte vem man var innan. Nej. Jo, jag hade lite idéer bara och några polare typ Meyer och David och de här hade ju sagt typ att den där snubben kommer du gilla. Typ. Jag hade ingen aning om vem det var ens. Alltså, faktiskt. Mm. Jag hade ändå koll på honom. Alltså, det var inte jag med, det var synd för jag jobbade. Ja, det var fett det. Ja, det hade varit jävligt kul. Han pratade mitt språk typ. Mm. Det tyckte jag var fett roligt. Ja. Det var kul. Nej, jag vet inte. Nej, inte jag. Jag tycker heller att det är svårt att bara säga den också. Ja, för det kommer säkert vara någon som jag skulle vilja stå. Om man ska vara lite så här overklig då, fast nej, inte overklig alls, men typ så här typ Robert Gustafsson. Det hade varit sjukt. Det hade varit fett. Ja, det hade det. Ja, det hade det. Ja, det hade varit faktiskt riktigt roligt. Faktiskt Robert Gustafsson och vad heter han då? Han andra som är Johan Reborg. Ja. Ja. De två hade jag faktiskt velat prata med. Mm. Ja. De är så jävla bra i morgon och Tobias. Men det är så här. Men det där är ju så här komedigenier. Verkligen. Gud, ja. De har ju levt komedi hela deras liv typ. Mm. Det är så deras hjärnor är puntade. Ja. Det är två legender alltså. Mm. Verkligen. Hela Killinggänget är ju extra. Ja. Ja, och sen så ja, men när det kommer till Sverige så är jag lite tråkig, men det är klart att det finns många typ ifrån utlandet som jag hade velat ha för mig på podden, men det är ju bara in my dreams det. Ja. Och, ja. Men typ Deadmau5 hade jag velat ha för mig på podden. Beyoncé. Ja, men typ. Ja, men det blir liksom det blir på en nivå. Jag hade velat prata med, jag hade nog inte velat prata med Beyoncé, tror jag inte, ärligt talat. Jag hade nog velat prata mer med Jim Carrey, tror jag. Mm. Om det hade varit på den nivån. Men nu är det ju så orealistiskt att jag vet inte var vi ska ta vägen. Men svaret på frågan är nej, vi har inga planer på gäster än så länge. Nej. Som Birra har ju pratat med Emily Bumby bara, men jag är ganska tvek på den, om hon kommer hit. Ja, det, jag tror inte. Eller, alltså, det, och det här är ingen dare-grej nu. Och, men jag vet inte om hon vågar det här. Jag tror att det är lite för öppna kort och lite, det är lite för rakt här, tror jag. Mm. Men det hade ju varit en grej då, såklart, om hon hade kommit hit. Jag har ju varit lite emot det där, ja. Men, ja. Det hade varit intressant. Det hade det verkligen. Mm. Och det är sådär att det är ju sådär typ att jag tror att hon är lite rädd för att vi ska prata om allting som, alltså, som är drama kring henne. Men jag tror att hade hon varit här hade vi nog bara pratat om typ vanliga saker. För att allting som sker kring henne är ju så jävla... Hon, det, alla pratar om det hela tiden. Ja, alltså... Det är inte någon jag känner hade varit jävla roligt. Det hade ju varit intressant. Det är en människa som jag tror är intressant att umgås med överlag. Jag vet inte... Försiktig med vad du säger här nu. Jag kan inte föreställa mig hur det är att umgås med henne. Nej. Jag har ju bara sett den på kanske nätet. Är just det. Ja. Mig, det är sådana, jag vet inte. Det är för jag tycker allt bara är bara drama där. Fram och tillbaka hela tiden och nytt. Och så ger de sig aldrig.
Never, det never ending story. Exakt, och det är bara, hur örker ni? Mm. Ja. När inte ens jag örker och hör på. Nej, men okej, okay, vi går vidare till nästa fråga då. Marcus Fridell här. Jag har läst den här frågan om och om igen, jag fattar den inte riktigt. Jag skulle vilja höra er prata om det värsta som fanns för någon som växte upp i början av 2000-talet. The Game. De som vet vilken ångest som en ungdom hade under den tiden över att inte råka få höra detta djävulsord som kunde förstöra en hel armé av finniga tonåringar. Ryssar fortfarande när jag väl får upp tanken på detta ord. Keep it read, pass. Skulle även vilja höra om Reed Pitts stora kärlek till oss truckers och hur han hemligt suktas om att en dag få bli lika kär i dessa monster till fordon. Love lille Pete. Ja, nu är ju inte han med här då, men... Nej. Det hade han får svara på nästa gång. Du hade fått höra att du var mupp förmodligen. Ja. Men ja, vadå? The Game. Vet du inte vad det är? Nej. Men vadå? Ja, jag vet vad det är. Men vadå? Det var ju verkligen ingen grej för mig. Som nej, var så här... inte för mig heller. Jag visste ju vad det var. Jag fattar ju typ av äldre. Det handlar bara om att om man har hört någon säga The Game så är man med i The Game. Då kan man aldrig komma och göra det typ. Men vadå? The Game är inte boken eller? Nej. Nej, det är Secret det. Nej, The Game-boken. Alltså hur man skulle... Alltså för att få tjejer. Ja, nej. Nej, är det inte den man menar? Nej, det är inte den. För den är ju... Alltså, ni, det var ju också då. Ja, och typ som att han skriver också här. Så här jag det vet värsta i alla fall. Som fanns för någon som växte upp i början av 2000-talet. Ja, du växte ju inte upp med folk som oss då. Såg man en gul bil. Hej då arm. Ja. Har det gött. Hej då armen. Nu finns inte men det, du någon mer. Det är lite samma princip med The Game. Det är liksom så här att man sa det The Game och så bara så, åh, vad fan är det där? Det är så där blev ju som, det blir en sån grej. Typ. Ja, såg vi en gul bil så hade vi ingen arm kvar kan jag säga. Det var ju liksom, så var det för oss också. Ja, men det var inte som så bara, haha, gul bil, utan det var verkligen, och nu ska han ska inte ha den här armen kvar nu. På den nivån. Bubbla också. Ja, och sen så jag och Chad, det är en gammal polare. Vi kom ju på en ny lek för att han var ju alltid så snabb på det där så han slog ju alltid mig först. Och så kom vi på typ någon ny regel. Jag kommer fan inte ihåg vad det var. Vi hade i alla fall ett släpet. Mm-hmm. Kan man säga. Jag och Chad hade ett släpet. Och det slutade inte bra. Att ni skulle vara viking typ eller? Nej, men han hade gjort någonting någon gång. Vad fan det var som gav mig rätten att ge han. Eller om det var tvärtom. Ja. Någon av oss skulle ge varann tre släps i alla fall. Mm. Utspritt när vi vill det. Men det är ju exakt som i How I Met Your Mother där ju. Ja, men det här är innan How I Met Your Mother. Mm, och vad heter det? Örfilar. Ja, jag kommer inte ihåg hur det var i alla fall. Men det, reglerna var ju den att det var ju bara den ena personen som skulle få ge den andra utan konsekvenser. Men så var det ju aldrig. Så att varenda gång en släp användes så gav ju det, födde det upp sju nya. Mm. Så okej, nu får du ge mig sju utspritt. För att du slog tillbaks typ. Så det var ju såhär never ending story där. Ja. Ja, nej. Det är ju, det här med game var ju bara en, alltså du vet när jag frågade, för jag var också så jävla typ förvirrad. Jag bara, vadå The Game? Ja, The Game. Men vad är det? Jag bara, nej men det är The Game bara. Det var typ det svaret man fick. Mm. Och det handlar nog bara om att sätta en störningsmoment i huvudet på att nu kan du aldrig komma ur det, för nu har du hört. Du har ju till och med satt, nu har du satt oss i The Game. För nu kommer vi inte ur det, för nu har vi hört dig säga det. Men jag har väl säkert hört det. Det handlar bara om att jag tror att det handlar om att nu är jag förevigad i den här skiten. Alltså det är väl det jag vet. Det räcker med att man pluppas ut på den jävla monopolbrädan vi lever i, så är vi med i The Game. Exakt. Ja, okej. Okay. Det är så jag har fattat det i alla fall. Men för dig som skrev den här kommentaren kan jag gärna förklara om jag är helt fel ute. För att jag fick ju aldrig någon, för jag vet vad du menar, men jag fick aldrig någon förklaring på vad det faktiskt handlade om. Men det, jag trodde det var det. Det var liksom bara så här, någon sa The Game och reaktionen man skulle ge då var så här, åh nej. Det var bara det man skulle göra. Jaha. En sak som jag aldrig har fattat apropå att säga, åh nej. Det här med drickeslekar man körde på förfester och sånt där. När jag kommer ihåg när jag började med det där och vi hade en dricklek. Mm. Här. Så var det ju sådär typ, men låt oss säga nu att du ska ta två shotar. Typ, jag har aldrig, så ska man ta en shot eller någonting. Eller en klunk på det man dricker på om man har gjort det eller om man inte har gjort det. Det som alla människor i hela världshistorien körde. Mm. Ja. Det som jag tycker är så konstigt, det är att när man ska dricka så är det så här,
åh nej, måste jag dricka nu? Mamma, det är väl därför du är här? Jag sa ju bara grejer som fick mig att dricka. Ja, exakt. Hela tanken är väl att ja, man ska dricka okay, ja. Bara. Vadå nej? Jag tyckte att det där är det värsta som finns alltid. Jag har aldrig. Det är så jävla törligt. Men jag vet att jag tyckte det var törligt på grund av att alltså, rent sexuellt så tog det några år för mig och innan och det blev en grej i mitt liv. Ja, det, och det var ju bara pulfrågor, så det var den tråkigaste leken jag visste. Det var såhär, men skärp er! Du fick aldrig dricka. exakt! Jag... exakt! Fan! Ja, men jag tycker bara att det är så örk bara. Det är som att sådana där lekar är bara till för att... Ja, men det jag menar... Inte för att tillfredsställa Krille i alla fall. Nej, men det är bara till för att det ska bli något. Ja. Jag bara aldrig tyckte att... Vi ska se till att du kan dricka på dem där också. Ja, men jag hade ett umgänge, specifikt ett umgänge som var väldigt sådär hela tiden. Det var typ så fort man satte sig ner så skulle man köra de här ölspelarna. Och då var det såhär, kan vi, alltså, det går, vi kan alltså inte umgås. Utan att ha de här alkoholistlekarna. Det visar verkligen att det här är okay, det kanske är enda anledningen till att vi umgås med varandra. Men grejen är att de där lekarna är ju lite till för att typ lära känna varandra. Men det är så här liksom, och sen kan jag tänka mig att om man är utanför en grupp eller om man är liksom ett gäng personer som inte har träffat varandra sedan innan, då kanske man är lite nyfiken på någon speciell och vill veta saker om den, fast kanske inte vågar fråga det direkt till den. Och då är det ju ett smart sätt, och det är ju ett lära känna-spel. Så att säga, jag köper det, jag tyckte det var kul. Ja, okay. Men det var så här... men jag fattar ju att det blir tröttsamt om det bara handlar om pul. Ja, min upplevelse är det att bara att man ska sätta någon... Att man ska sätta någon i en jobbig situation. Och det är så här, var bara så onödigt, tyckte jag bara. Att man skulle säga någonting och så bara skrämma att få in och dricka. Men, och vem fan tycker någonting är jobbigt när den är full? Ja, men jag tyckte, det är bara för att det skulle bli en grej. Ja, men, just att, men det jag menar är just så här, åh nej, måste jag dricka min drink eller min öl som jag själv har köpt? Fan vad drygt. Det är så här, va? Ja, nu skiter vi i de här jävla lekarna och hinkar istället. Åh, jag måste dricka. Nu klunkar vi allihopa. Skit i de här tråkiga lekarna som bara drar ut på drickandet. Nej, det finns ju roligare dryckeslekar än så, alltså typ beer pong eller vad fan som helst. Alltså, beer pong är kul. Men det kom så sent. Ja, men då, inte för mig. När spelade du beer pong då, första gången? Jag var 12. Ja, nej, kanske inte så, men i alla fall, det började ju direkt vid 18 års ålder. Mm. Jo, men det är ju sent. Är det? Ja, alltså... Varje... Men jag söp inte så mycket fram till 18, jag vet du. Nej. Det var mest när jag var typ, vad var det, typ mellan 12 och 14 så söp jag. Ja. Så känner man inte hela havet storma längre. Ja. Med stolarna. Ja. Vi körde att man la upp, man hade en flaska och så la man ett kort uppe på och så la alla ett varsitt kort. Det där och när det trillade ner så fick man ta sådana Ring of Fire klunkar. Heter det, tror jag. Mm. Ja, ingen aning om vad det heter. Inte när du sa det heller att jag kommer ihåg det. Eller var det där? Det kanske inte det som Pyramid också för. Körde vi någonting som hette. Men det är Pyramid inget, är till bussen. Nej, man, det var ett kort högst upp, två där, sen jag kommer inte ens ihåg hur det spelades, men skitsam. Man körde ju de här, jag har aldrig och sanning konsekvens, lite så pinsamt länge, kan jag tycka. Gjorde man? Jag gjorde det. Mm. Men det är alltså... sanning eller konka? Ja. Nu var det ju länge sedan då. För att jag har ju typ inte varit på förfester så, riktigt. Nej. När var sist då? Ja, det var, jo, det var ju lördags, men då var men det ju... Men när körde du sanning eller konka senast? För du sa att det var så lite för länge. Ja, men alltså, nu menar jag att jag har ändå kört sanning och konsekvens över 20-årsåldern. Sådana där grejer känns det som att sånt gör man på barnkalas. Vad gör du? Fick du en flis? Jag stack in. Jag fick något under naggeln. Under naggeln? Från bordet. Oh my God. Dra någon, Fredrik Lundblom skriver här. Dra någon read story från yngre dagar som ni inte redan har tagit upp på podden. Gärna från flera i gänget. Känns som det finns så mycket efterblivet som gjorts. Ja. Ja, det är så mycket så att jag kan inte hitta på någonting att säga. Det, varenda dag när man var liten var ju bara salladsgrejer hela tiden. Det var ju därför man gick ut. Ja. Mm. Det är också svårt ju. Bara plocka en historia från någonstans. Ja. Ja. Det var ju hyss hela tiden. Man letar ju i hjärnkontoret nu, känner jag. Liksom. Ja. Men det är då så här, går du inte hitta något. Nej. Alltså... Jag behöver bli påmind om saker. Där dog kameran. Ja, vad bra. Den var nölladdad den. Ja, men den är ju ladden. Ladden är i. Sitter ju i. Vänta. Nej, det är ju. Ja, nej, men... Pausade alltså... du här, eller? Är det på? Nej. Ja. Micken är på här fortfarande. Ja, ja, bra. Nej, men jag tycker... Alltså, jag behöver bli påmind av någon... Någon grej behöver göra mig påmind av... Jag kommer ihåg när det där. Och då är det lätt att... Det är inte men jag bara... har ju flera... Alltså, så här...
Jag försöker tänka liksom när jag började vara lite mer busig. Då var jag ju runt 13 kanske. Mm. Och jag hängde ju med de här som alltså, rökte och söp. Och, men jag gjorde aldrig det själv faktiskt. Jag var med, så jag tyckte bara att de människorna var roliga att hänga med. Mm. Men att... Och det var lite sån här grejer. Ja, vi var vid liksom en viadukt och slängde sten på bilar som åkte förbi. Och vi äggade skolan typ. Men det är så här... Mm. Det är så här ja. Små rackartyg i skit liksom. Som inte är så här jättewow. Nej. Ja, vad fan. Det är ju det liksom. Att när man börjar... Såna där saker kommer man ju på när man sitter i en konversation med någon typ av man... Bara en vanlig konversation med någon som, jag kommer ihåg det här. Alltså, ja, det kommer det, ju mer det, sådär. Det är det jag försöker säga. Det är svårt att bara komma på någonting i en historia. Vi gjorde så här. Vi hade bajkastare när jag var små där. Ja, alltså. Kastade bajkare på fabriksfönster. Alltså, det är ju rätt sjukt då. Fy fan. Plogpinnar. Och... Kameran buggar ur, så ni som kollar på YouTube nu får se en bild på Blom. Nej. Jo, den kommer nog igång snart igen. Ja. Så nu har ni alltså en vacker bild på Blom framför er. Vet du vad en plogpinne är? Nej. Nej, det fanns några från min klass. När vi alltid gick hem ifrån skolan typ, då fanns det... Alltså plogpinnar är sådana orangea pinnar som sitter längs cykelvägen typ, så att plogen vet att det här inte längre än dit ska ut. Mm. Tog man sådana, det var ju riktigt svång i de där. Så att de var sådär snärtiga. Och då kunde man trycka i den i en hundkurv och så kunde man svinga iväg den. Fy fan! Då tror jag någon annan fögelkurv sitter på ruta. Mm. Det är tyvärr kul. Åh, jävlar vad jag började sträcka på mig. Nu är det on. Mm. It is on. Vi pratade om gamla stories. Ja. Mm. Och vad var det? Sjukheter bara. Mm. Jag vet inte vart ni lämnade det. Alltså, den sjukheten som var nyligen. Det är ju det man kommer på saker som var nyligen. Mm. Fortare än vad man kommer på saker som var för länge sedan. Mm. Men det var ju på mässan då. Så hade vi varit uppe ganska sent. Och så gick vi hem till dig. Då skulle jag säga att man skita. Jag trodde jag hade låst dörren dessutom. Men det hade jag ju inte då. Så det var... Öppnar du den så här och så står du där skitlänge och tittar på mig. Jag bara, men hallå, jag försöker skita. Kommer du in och så ska du sopa bort kattsanden på golvet. Du måste göra det liksom då. Du kan inte vänta en sekund. Jag bara, men snälla. Och sen bara, jag måste pissa. Men, ja, men du får vänta nu. Jag sitter på toa. Så ställer du dig och så ställer du och drar ner byxorna och pissar i duschen. Mm. Jag bara, men alltså, va? Ja, reet. Jag bara, sett på duschen åtminstone så att det spolas bort. Ingen plaskigt. Men det är det jag menar, tror jag. Jag vet ju inte vad som är sjukt, tror jag. Men det där är inte så jättesjukt, det är bara roligt. Nej, ja. Det, ja, exakt. Jag, det är med dig där. Mm. Mm. Men jag gjorde en råkörkad grej när jag var liten. Det var, vi bodde på Färjestad. Och så bodde vi på tredje våningen i ett lägenhetskomplex. Och så var det ju... Det här är inte den. Det är inte på. Det här är dörren. Jaha, jag tar den efter. Okay. Även att alla historier har liksom ett namn. Dörren och påskägget. Ja, men så vet du, var det några grannar som bodde efter en trapp då. Så första våningen kan man säga, för det var källarnivå först. Och jag hatade de här människorna. Hårt också. Jag gillade dem inte alls, för de gillade inte en liten dretunge som mig. Så varenda gång, alltså under en lång period, varenda gång jag gick förbi deras dörr så la jag en gish på den. Jag spottade på deras dörr typ varenda gång. Det här var liksom samma gång. Det är så här, två balkonger under mig bodde de. Mm. Och till slut så var det ju så här, när man såg liksom på dörren att det var... Någon har ju spottat mycket på den där dörren. Det var ju så här fläckar överallt. Och de har ju vetat om att det är jag, för de har ju förmodligen stått och tittat i det jävla kikhålet flera gånger. Mm. Och det var ju någon gång när de tog mig på bar gärning. Och då typ så här sprang jag upp i lägenheten och tänkte, åh, nu är jag trygg. Mm. Ja. Då kom de upp och knackade på, då fick jag ju gå ner och torka bort allting. Ja. Det är ju reet. Ja. Men vad gammal var jag då? Då kanske jag var mellan 17, 18. Nej, mellan 8, 10 där någonstans kanske. Ja. Så 8, 9 år kanske. Men vad var det här påskägget som du pratade om då? Det var mina favoriter alltså. Det var, jag för mig, jag var Melker då. Vi var hemma hos mig på Herrhagen. Det här kanske var när jag var 15.
14-15. Och jag hade fett hörligt bara. Och så tänkte jag bara, jag måste göra något sjukt nu. Någonting sjukt och roligt typ. Så det var runt påsk typ. Eller det kanske till och med inte ens var det. Jag bara hade ett påskägg liggandes. Det är som man så, öppnar liksom. Ja. Då sket jag i påskägget. Jag visste att det var det. Ja. Ja. Sket i det. Och så slängde jag det på grannens balkong. Så ja. Bra. Så jävla efterbilligt. Ja, men det är inte det man tror att det är i påskäggen när man öppnar. Ja, nej. Men tänk dig då att den här människan går ut på sin balkong. Det är rätt högt upp dessutom. Så det men, måste vad trevligt, ett påskägg. Det måste liksom aldrig... Vad gulligt när man kommer här, ja. Så går ut och öppnar det och så ser man ett påskägg och så ligger en mäla där i. Men om du kastar det ner så högst troligt har det öppnat sig. Du kan inte du se påskägget? Jo, jag kunde se det. Det var ju liksom intakt, eller hur? Ja. Mm. Ja, men det är inte som så att det var inte en hård, gammal frö som bajskör. Så att den typ, det var inte samma granne som du hade spöttat på, eller? Nej, det här var ju på Herrhagen. Nej, okej. Ja. Så, ja. Det var, det var runt påsk. Så att de skulle leta påskägg där nere i lägenheten. jag tror inte det bor någon barn där, som tur är. Så kommer en jävla unge. Åh, kolla! Pappa har lagt ett påskägg, eller har han lämnat ett påskägg på balkongen? Ja, men jag tänker typ någon gammal tand eller någonting som bara, vad trevligt. Så ungdomarna är så goa nu för tiden. Så ser de en människokör där i. Fy fan! ingen, vad var det? Kråkkör eller vad sa jag förut? Ja. Alltså, du var själv när du gjorde det? Nej, jag var med en polar. Ja, det är klart. Ja, det var sjukt. En annan gång så, runt samma era, så var det också samma sak. Jag var med en polare som heter Rickard. Och kände samma, bara, nu är det törligt, det måste hända någonting. Jag måste göra något sjukt. Mm. Då pessade jag ett glas och så sa jag, kolla här nu Rickard. Och så skulle jag bara klunka det här glaset. Och direkt så bara, kom det upp, så det gick inte heller. Du försökte dricka det? Ja, jag försökte dricka mitt eget pes. Och du spydde ut det direkt? Ja, i stort sett. Ja, men fy fan. Ja. Varför? Så när folk säger det här till sig, om du ska överleva så får du dricka ditt eget pes. Ja, har du kräkreflexer så kommer de sätta stopp. Men jag tror att... Det var inte i survival mode när du skulle dricka det. Nej, precis. Jag tror att kroppen kräver ju vätska så pass mycket då att... Mm. Jag var i dump barn mode när jag gjorde det. Men jag har tråkigt så man ska svälja med ditt piss. Men det och det roliga är att jag har ju andra stack ut och åkte kickboard. Det var ju såna där grejer jag gjorde typ dagligen, men jag kommer ju inte ihåg det liksom. För det var så naturlig del av dagen bara att göra såna här sjukheter. Stämmer det? Hur gammal var du när vi lärde känna varandra? Det var ju runt den tiden. Det måste ha varit runt då. Typ 14-15. Vad kul. Ja, jep. Fina år. Ja, nej. Ja, det var fina år det. Nej, det sjukaste jag har gjort är ju ägga skolan då. Men fan, har inte gjort något sånt. Ägga någonting. Jag vet ju, det var ju någon gång när vi var små, du vet, när vi söp på gruvlyckan. Var det inte någon som hoppade från balkongen då? Vi var tvungna att hoppa från balkongen. Gjorde vi det allihopa? Alla var tvungna att dra. Ja, för det där var ju andra våningen där. Ja. Det var rätt högt, kommer jag ihåg. Eller? Eller nej, den där lägenheten var lånad och så var det väl några som var efter han. Mm. Så kom de och bankade på och vi var ju små. Vi blev ju livrädda. Vi råsade och den, ja, och den som hade lånat lägenheten, han som kände honom då, han sprang och hämtade sina skor, slängde ut dem och så hoppade han, så var man kvar där inne. Och så bara, det var ju bara hoppa efter. Vad ska vi göra då? Vi fick ju dra och så sprang vi därifrån. Ja, men bara en sån där grej. Ser du, bara en sån där grej. Nu var jag ju full också, så det kanske har med det att göra. Men du vet, bara en sån där grej. Uppenbarligen så lät ju det som en allvarlig situation. Ja. Jag kommer ju inte ens ihåg att jag också hoppade. Nej, men det, alla fick ju hoppa. Jag vet det, men jag kommer ju bara ihåg att var det inte någon som hoppade från balkongen? Ja. Var det ju alla inklusive mig som gjorde det. Det var, men det är så många sådana där grejer som man inte minns. Det var ju som när jag stötte på en följare på krogen i lördags som återberättade att vi hade träffats tidigare framförallt. Det där är så jävla jobbigt när de bara, vi sågs ju då. Jag bara, minns inte detta. Och det var inte så länge sedan. Det var 2019 typ, 18 kanske. Mm. Så återberätta grejer. Jag har till och med filmat det på vlogg. Jag kommer inte ihåg det. Alltså det är ju såna här grejer också. Det är sjukt vad lite man kommer ihåg. Mm. Egentligen. Jag tror att jag kommer ihåg typ allt. Ja, jag gör inte det. Ja. Men jag har svårt att säga onödiga saker. Alltså, vart la jag nycklarna? Det är ju omöjligt att veta vart fan man har lagt dem. Låt dem bara ligga i jackfickan, ett tips. Någon tar mig upp när man går in. Så är det ju... Veckans svåra ord! Med Johan Blöjtnant Bullfington. Jaha.
Vad är ordet då? Va? Jag måste prova läsa det först i huvudet. Ja, vi fick ett svårt ord här. Ja, det var till och med så svårt. Den var egentligen till Peter, men jaha, jag tänkte okej, vi kan inte ta det här ordet. Så vi går till Flöjtman. Mm. Hypernervokustiska diafragma kontravibrationer. Det är hicka. Ja. Det var svårt. Mm. Det var ju ett svårt ord. Ja, fast det där gick ju, sa man ju när man var liten. Gjorde alltså, man? Ja. Vet vad det betyder? Ja, det gjorde du. Alla det? Visste ja, vad det betydde. Jag visste inte. Läste du då? Hypernervokustiska diafragma kontravibrationer. Det var ju just att du nämnde diafragman, då tänkte jag direkt, ja, det måste vara hickan. Men ja, vad men är det som gör att man får det? Birra det har ju svarat hicka här till och med. Men det, ja, det var Birra som sa det kanske. Men hur får man det? Alltså, vad är det som gör att man får det? Hicka? Ja. Du har blivit för lite skrämd. Mm. Jag har tittat på för lite skräckfilm. Ja. Eller jag har gått igenom för lite trauman i livet. Kommer vi någonsin höra Kevin i podden igen? Nix. Vad hände med polisen som skulle med i podden? Ja du, jag vet inte vad som hände med men han. Men var det Märty Melin eller? Nej. Nej, det är ingen. Är det någon influenspolis där eller? Nej, det är ganska känd polis. Ja, nej, så. Nej. Ja. Nej, bara jag tror till och med att han jobbar för staten nu eller något sånt där. Ja, nej, men det, vi har ju pratat med en polis som skulle vara med i podden och jag tror att det fortfarande är på agendan. Men vi är ju Drottninggatan podcast. Ja. Här tar vi dagarna som de kommer och vi hinner. Mm. Ja, ja. Vi hinner. Det har blivit stenbra till slut alltihopa. Ja. Mm. Ja. Vad och, fan helgen då? Vad gjorde du? Du tränade. Tränade, sen så var jag min systers barn har fyllt år. Och, min systers barn. Systerbarn. Min... Ja, skitsamma. Jag bara hörde ett ord och tyckte det lät. Systerbarn. Ja. De har fyllt år. Och så skulle jag lämna present till en av dem i söndags. Mm. I julas så gav jag han Star Wars Lego. Mm. Och när han öppnade det så typ kollade han på det och sa... Det här stod inte på min önskelista. Oh. tyckte inte det var dretkul. Så här, vad vill du ha då? Och så typ, nudlar. Och så bara, okej. Okay, det ska jag minnas. Jag köpte en låda nudlar åt han. Han blev inte görnöjd i år heller då. Eller nu när han fyllde år. Jag kan visa i film sen. Men han får ju fylla sig själv då. Ja, men det sa jag. Men sen så fick han ett spel också. Jag fick lite dåligt samvete. Ja, ja. Han får skylla sig själv då. Det är ove liksom. Det var ju... Ja, men det är det att ens önskelista ändras ju hela tiden när man har barn. Det var kul. Alltså paketet, det var en låda. Det är sen då, den var typ så här. Mm. Och så typ så. Och den var tung och hård. Och jag tänkte, det här är, tror inte han. Så far han sa, vad tror du att det är då? Ett PS5. Nog. Och jag bara... du får öppna och kolla. Det var ett flak nudlar. Så han var inte görglad. Men jag hade det rätt kul i alla fall åt det. Fan, jag kan visa morbror kommer dit med PS5 till land. Han trodde det. Han vill ha VR eller PS5. Men det är ju så jävla dyra grejer. Ja. Fan. Ja, det är en dyr iPad. Han sa också att han vill ha. Mm. Det är ju det, när man är barn så tror man att vuxna har oändligt med, kan köpa allt. Visst, med inflation och sån här skit så är det väl säkert typ samma sak. Men jag menar, grejerna idag är ju lite dyrare än när vi var små då. Mm. Ja. Eller var de det? Mindre. PlayStation 2, 1500 kanske? Nej, 2000. Fan. Nej, mer. Nej. Jo. Tror du? Ja, ja men kronan var väl kanske mer värd förut också. Svenska krona. Men jag säger inflationen. Vad kostade PS2 vid release? 4 500. På riktigt? 6 000 till 4 500. PS, vad kostade 5 600 vid release? Jävlar. What the fuck? Mm. What the fuck? PS2 vart 4 500 på releasetagen, står det här. Kom inte att säga att den kostade 4 999. Men du ser ju... Men så ser mot 4500 för 360 har PlayStation och Xbox legat på ungefär samma nivåer genom åren. PS2 kostade 5600 vid release och original Xboxen 5800. PS4 4000. Då var det fan ingen dålig julklapp jag och brorsan fick då. Nej. För vi hade ju inga pengar när vi växte upp, så
Vi var ju inte speciellt bortskämda med saker på det sättet som många andra var när det kommer till... Ja. Mm. Jag fick äckligt mycket julklappar när jag var barn. Fick du det? Ja. Alltså det var ju så... Vi men jag har ju typ 14 föräldrar också. Så att... Vi fick ju mycket julklappar, men det var ju inte som så att det var de roligaste grejerna att få kanske alltid. Nej. Men vi var ju långt ifrån bortskämda. Mm. Jättelångt ifrån bortskämda. Men då var det fan en rätt bra present då. Mm. PS2, så vet jag fick Tony Hawk's Underground 1 till den. Mm. Nördats under. Var det verkligen 1 till PS2? Mm. Var det 2? 2 kom ju också till PS2. Men man spelar ju PS... 1 spelar man på PS1. Inte Underground. Ja, Underground. Ja, ja nej, nej. Ja. Ja. Ja, shit. Där minns jag också. Fan, vad bra det var. Underground, ja. Oh. Det var sten. Fire! Ja. Reddit. Jag var ju på O'Larry's och så... Jaha, just det. Men det berättar du klart. Nej. Jo. Va? Jag har inte ens börjat där, tror jag. Jaha. Vi pratade om vad vi gjorde i helga. Ja. Ja, okej. Okay, ja. Fortsätt. Jag var på O'Larry's med... Jag var där med tjejerna. Och vi var ute och bara köta. Så gick jag till bar. Eller jag Birra dök ju upp där också från ingenstans. Så var jag inte beredd på. Jag bara, Birra, vad fan? Och jag säger... Han är överallt. Han kan inte gå någonstans utan att han är där. Du är ett varv bara, eller? Var han själv? Nej, han var där med någon kompis. Ja. Men de satte sig bakom oss, Birra och hans polare. Så gick jag till baren och så skulle jag beställa till både mig och Linnea. Men så tog det tid för att det var ju någon liten pejk där som var tydligen skitintresserad av mig, gissar jag. Mm. Men så här, jag fattade ju inte först det. För han pratade om att... Jag trodde att han kände igen mig, för det är 18-årsgräns på O'Larry's nu. Mm. Så att det, många känner igen en där. Mm. Så att han var en av dem som pratade med mig då. Och han var ju så här... Ja, vi stod och snackade lite och jag tänkte ju typ att ja, jag är trevlig att prata tillbaka. För det här är ju en följare liksom. Det är klart jag gör det liksom. Det var inte med det. Men så gick jag tillbaka. Linnea kom till och med fram och bara, hallå, går det bra att beställa grejerna? Eller för det tog typ 3 kvart kändes det som. Jag stod och köta. Och så gick jag iväg i alla fall tillbaka till bordet då. Och sen så satt vi och pratade lite till. Och så kommer den här killen fram igen. Mm. Och han hade innan där i baren så hade han liksom pratat om det. Gud vad kul det här med podden då. Och sånt där. Jag bara, ja det är jätteroligt liksom. Och då tänkte jag ju då att han lyssnade på podden. Men sen när han kom fram andra gången och skulle stäta på mig. Så sa ju jag det. Jag bara, jag visste var någonting. Och sen så sa jag, jag ska inte hälsa på Birra då. Han sitter här bakom. Han bara, va? Ja, så tittar han bak liksom. Och Birra sitter och alltså, ögar den här lilla pöjken så här. Rör du så dör du typ. Det var den blicken han fick. Det förstod inte jag först för att jag... Och han bara, ah, okej, okay, det är ni två typ då eller? Sa han då. Ja. Han trodde att det var vi, jag och Birra som hade podden. Jag bara, nej, vi är typ 6 pers som har den här podden. Och han stack. Alltså han sa ingenting och bara... Han ville köpa en drink till dig och du trodde att något annat. Alltså han ville... Han ville hugga. Han kom ju verkligen pegga. Fram och var sådär liksom. Och jag bara, snälla rara du. Jag bara såhär, för jag vet att jag kommenterade att de i baren. Så jag bara, hur gamla är de här? De är en törv typ. För att de såg så jävla små ut. Ja. Och han bara, nej de är 20, 18 typ eller vad det var. Och så frågade han mig, hur gammal är du själv då? Jag bara, så du gör ju närmare 30, vet du. Han bara, nej, han trodde ju typ inte på mig. Jag ångrar så jävla mycket att jag inte sa att jag hade barn. Fan. Mm. Då sticker de ju direkt ansvar. Du hade ju kunnat sagt att du hade en pojkvän också. Ja, jo. Det hade jag kunnat göra också. Men det var ju det. Du börjar med det här, typ. Men det var ju såna här grejer. Men det var ju såna här grejer som jag kom på efteråt. Att han raggade säkert på mig. Men det förstod ju inte jag först. Nej. Det var ju det som var grejen. Jag trodde ju bara han kanske bara var dretdålig på det då. Ja, eller så är det jag som inte fattar sånt. Ja, för i och med att han ändå inledde med att hör du Bente ju, så här liksom. Då blir det ju att, ja. Men det kommer ju till en punkt om man säger att jag har pojkvän. Men det är ju bara drygt att säga jag har pojkvän så fort någon kommer fram. Det blir så här, okej, jag försökte bara vara trevlig typ. Ja, alltså det gör man ju inte riktigt. Man ska ju kunna prata med folk ändå. Liksom. Ja. Men det är så här, jag tyckte det var så jävla roligt för att Birra sa det bara, jo, jag... Både jag och min polare var ju redo att nita honom för att han stod vid dig liksom. Jag bara, okej. Okay. Då var det kanske därför han stack då, för han fick se elden i ögonen på Birra. Det var väldigt kul. Men var, ja, ja. Synd.
Synd för den, lillkillen. Men jag tänkte på det också nu när jag var ute på krogen. Att jag var ju ute väldigt mycket mellan liksom typ 20 och 24. Mm. Alltså som mest de åren. Och sen så började det plana ut efter 25. Och alltså när jag själv var liksom 21, 22 så kunde jag ju ändå så här se folk i min egen ålder. Jag kunde liksom avgöra vilka som var äldre. Mm. Men jag kunde ju typ inte avgöra vilka som var yngre eller i min egen ålder. Jag kunde liksom inte avgöra om de var 18 eller 21. Mm. Men nu så märkte jag verkligen att jag tycker att alla ser ut att vara fucking 15. Men det är ju också för att vi är väldigt mycket äldre. Ja, än men det är ju det jag menar. Men hur får man plötsligt en annan syn på det? Hur? Alltså, det är för att du själv vet du, har ju blivit äldre och du ser äldre ut. Sen så umgås du förhoppningsvis med folk som är i din ålder. Ja, jo, det gör jag ju. Och så ser du ju de nya ja. Barn. Jo, men det är verkligen så här, jävlar. De har ju alltid varit barn för dig, oavsett. Exakt. Även för 10 år sedan. Ja, jo, när jo. De var 10 så var de barn. Men det är så, jag tycker att det är så, ja. För att man kunde ju inte, det är det jag menar, att man kunde ju inte se att de var så mycket yngre när man själv var i den åldern. Men när man själv kommer upp i en viss ålder så ser man verkligen vilka som är, oj, oj, de här, så har jag tyckt på krogen i många år. Ja. Alltså, nästan lite för tidigt tror jag. Typ. När jag var typ 24, då tänkte jag bara, nu är det bara kids här. Mm, okej. Okay. Ja, nej, det beror ju alltid på vart man går, tror jag. När man är 10 år äldre än det, typ. Mm. Sa du? När man är 10 år äldre än 24, typ. Ja. Jag vet inte, men jag är 33 år. Om någon som är 20, det är ändå 13 år. Mm. Jag är fan 31, ja. Ja. Det är fan skillnad där på 18 och 31. Ja, det är det. Mm. Det är ju, alltså, ja, men det var så sjukt. Det händer en del under de åren då. Det gör även det. Om man inte tror det och kanske att man skrattar åt baj och fjärtlej fortfarande så är det ju det är alltså, kul. Ja. Men barnet igen ska ju fortfarande få vara där liksom. Ja. Men det är så här, jag och sen bara överlag och festa liksom, det faller inte naturligt att supa och dansa. Jag var ju helt galen för och skulle ha vara center av det här och dansa ihjäl och typ slängde med håren med ansikt på folk. Alltså jag var ju så här. Men nu det faller inte så naturligt. Jag är noll sugen på det. Jag vill bara sitta, ta en öl, snacka skit och gå hem. Ja, jag med. Det är ju så. Ja, med 100%. Jag minns inte när jag var ute. Alltså, jag har inte varit ute. Jag har inte söpe. Nej. Det är väldigt länge sedan. Men på krogen och varit ute och så här, festat och druckit har inte jag gjort shit. Mm. Alltså, 2000... Nej. 2007. Kanske. 2015 kanske. Ja. Men utserveringarna har ju öppnat nu. Ja. Så det var ju premiär för mig att sitta där då. Det var ganska gött, faktiskt. Mm. Där gillar jag att sitta. Jag har för sig varit på Larrys här någon gång. Jag har varit full, jag ska inte... Men festa, nattklubb har inte jag varit på sen. Nej, nej, precis. Nej. Då var det då. Då var det då. Ja, då har ni då lyssnat på avsnitt nummer 133. av oss här på Drottninggatan podcast. Mm. Idag var det lite lugnare än vad det brukar vara. Men det tyckte vi var skönt. Mm. För nästa vecka, då är vi tillbaka igen. Och då är förhoppningsvis alla med. Full kareta. Mm. Hela gruppen förhoppningsvis är med här då. Då blir det härj. Och det blir roligt. Och det blir högljutt. Och det blir dampigt. Och det kanske blir lite bråk. Och det blir kärlek. Men det kommer också. Kärlek börjar alltid med bråk. Så ser man ju. Drama. Mm. För det är mycket grejer som händer inom gruppen. Vem har Bente legat med förutom Krille? Och vem var det Peter slickade i ravhörnet förra veckan? Ingenting av det jag nyss sa var sant. Så vi ses igen. Ja, men bara starta skit. Någon annan gång. När vi inte är en måndag. Så vad gör fast du? Fast det kommer vara en måndag. Vi kommer inte synas igen på en söndag. Nästa torsdag. Glöm inte att ni kan köpa merch på utta.se och följa oss på YouTube. Ja, och kom till Judith den 28:e till Galleri Grand. För då kommer vi ha vernissage. Som sagt, va. Och det kommer bli fett kul. Och sen dagen efter så kör vi drop-in piercing. Mm. Sen dagen efter det på söndagen så kör vi drop-in tatuering. Ja, och sen det som vi typ är ganska dåliga på att nämna också tror jag. Det är att vi har ju faktiskt musikquiz på Taco Bar varje fredag. Det är vi ingen blyga på att nämna kanske. Nej, det var ju känns som att det var länge sedan vi nämnde det nu. Ja, nej. Folk vet. Men ja, varje fredag musikquiz. Var gärna där klockan 6 för vi drar igång. Halv 7.
halv sju. Ja. Och om ni undrar om boka bord så är det alltid lättast att fråga Taco Bar. Mm. Ja, inte oss. Det är inte vi som sköter det. Så att ni kan antingen kolla på våran promotion-video som vi har på våran Instagram. Där har ni numret till att boka. Eller så är det bara ni googlar på... Mm. På Taco Bar Karlstad så kommer det upp högst upp. Mm. Och så är det bara att ni ringer och bokar bord. Och ni har lyssnat på mig idag. Christer Fuglesand. Fuglesand. Och så har ni lyssnat på... Bentors. Mac Bentors. Och sist! Men inte minst! Johan Fredrik Burfington! Jag skulle få bara säga och mig. Nej, nej, nej. Aldrig har fått göra det. Icke. Nej. Gud, vad du säger. Och från oss alla till er alla. Drum, drumma, kobas. Puss på er.